Vi kör igång. Välkomna. Och jag säger speciellt välkommen till vår... Jag heter Jan Hägglund. Jag är ordförande för Arbetarpartiet. Det är Arbetarpartiet tillsammans med ABF i Umeå som arrangerar det här mötet. Och det här mötet, det heter Ryssland, NATO, Sverige och kriget. Och vår speciellt varmt välkomna gäst är Sven Hirdman. Vi ger honom en applåd. Det är jag som kommer att ha ett samtal med Sven Hirdman. Och till min hjälp så har jag en bisittare som heter Dagnus Karlsson. Inte okänd här i Umeå han heller. Vi ska försöka få lite tid för frågor. Men erfarenheten den är den att när folk får resa sig upp så blir det korta anföranden. Så vi kommer inte ha sånt. Utan vi kommer att ha frågor på lappar. Så att de som vill ställa en fråga under mötet skriver ner den på en lapp och så kommer den fram och sen så censurerar vi bort de frågor vi inte tycker om och de frågor vi tycker om de kommer vi att läsa upp. Nej, men det är så här att det blir ofta så att folk ställer sig och håller sig på anföranden och det tycker vi inte om idag. Och det är också så att det är många frågor som är ganska liknande. Så därför så är det här en bättre sak att göra. Återigen, välkomna. Jag är jätteglad över att vi är så många här idag. Och jag tänkte innan det egentliga samtalet kör igång så tänkte jag ge er allihop. Nej, jag tror vi gör så här. Vi lämnar över ordet till dig, Sven Hirdman, där du får presentera dig själv. Du får presentera, vad heter det, hur dina kunskaper om Sovjet och Ryssland har vuxit fram. Din utbildning, dina olika befattningar och så vidare. Så. Ja, ja, jag är glad att vara här och jag är synnerligt glad över att det är så många som har kommit hit. Jag har passerat Umeå några gånger tidigare. Jag har haft väldigt korta besök och nu fick jag under förmiddagen en väldigt trevlig promenad i stan som ingav mer smak. Jag vet ju att det är en gammal stad, universitetsstad, men det var roligt att gå omkring nu och se de gamla och de nya byggnaderna och gå ner och titta på älven och så. Och som sagt, det är alltid roligt när det är många som kommer hit. Ja, vad är jag för typ då? Jag är pensionerad statstjänsteman kan man väl säga, pensionerad ambassadör. Hela mitt liv har jag tjänat olika svenska regeringar. Mitt intresse för Ryssland började väl redan någon gång i tonåren eller liknande. Flera skäl. Min mor som var tyska, hon dog tyvärr redan 1966. Hon hade en märklig levnad. Hon var i Berlin under 20-talet, var i Moskva med de tyska kommunisterna 33-37 när de här utrensningarna pågick och Stalin, han avlivade ju de flesta västerländska kommunister som hade kommit dit, men hon var kär i en karl som var inte ett huvudföremål, men hon klarade sig och överlevde det där i alla fall. Och sen så jag föll 39, men jag kommer fortfarande ihåg de sista åren av andra världskriget. Man tittade på kartor då hemma hos min farfar Gunnar Hirdman, som är en av de stora folkbildarna i Sverige, hur arméerna rörde sig från öst till väst. Och sen i tonåren läste jag de här klassiska ryska romanerna. Och så min mor ville aldrig riktigt berätta om sin tid i Ryssland, men jag var mycket intresserad av politik, utrikespolitik, andra länder, språk och sådär. Så att det ledde till att jag gick på arméns tolkskola, gjorde min värnplikt där, och där var det ryska följt upp. Jag kom dit en månad efter de andra, för jag hade tagit studenten i Malmberget och när jag mönstrade i Boden så
sa jag att jag skulle till Villetetalskolan. Det hade de där majorna inte hört talas om. Så de skickade alla som mönstrade en dag till 9:e kompaniet i 19 i Boden. Så jag var där 2 månader och på signalkompaniet ropade Kalle Petter och när jag inte var på halvmadrassen. Men sen sa jag efter 2 månader till någon på regimentofficer, jag skulle egentligen till folk till tolkskolan. Jaha, jo, det skulle du, så skickade de dit med en månad efter de andra. Och då gällde det att komma i kapp med ryskstudierna. På tolkskolan var det så att om man körde, man hade skrivning varje lördag. Körde de på 2 skrivningar, så bye bye, fick man åka hem. Så när jag kom dit så satt en pojke på sin halmadrassen där och grät. Så kom jag dit, men jag skulle då ta i kapp en månad. Det gjorde jag så småningom. Så tolkskolan blev då min första prövning med ryska språket. Jag läste ryska där. Och sen så i Uppsala då. Och sen fortsatte jag på universitetet och tog 3 betyg i slaviska språk, ryska och tjeckiska och från bulgariska. Och sen då UD, för sovjettandläggare på UD. På nyårsafton 63 kom jag också att jag översatte ett brev från Chrusjtjov till Erlander som handlade om atombomber och Tysklands frågor och sånt där. Och sen var jag med i Stockholm då våren, första halvåret 64, att ta emot. Först tog jag emot de här ryska kosmonauterna som hade varit uppe i rymden. Det var en stor grej för ryssarna. Gagarin var den första 61, men sen då 63 så var det Tereshkova och Titov vad de hette. De kom först, 3 av dem. Och sen kom utrikesminister Gromyko och jag satt med vid förhandlingarna där och tog anteckningar. Och sen då i juni var det 64 så kom Chrusjtjov seglande på sin båt. Och vi sköt salut på Skeppsholmen och jag var med om det besöket. Och sen placerade jag sig i Moskva och var i Moskva då när Chrusjtjov avsattes från makten. Så att det var 2 år med min småbarnsfamilj i Moskva på 60-talet. Sen var jag på andra ställen i London och jag var på SIPRI också, Fredsforskningsinstitutet, och var analytiker och skrev rapporter där och höll på med administration. Och sen var jag i Kina 4 år som ambassadråd under kulturrevolutionen 72-76, mycket lärorikt. Kina är en väldigt intressant kultur och en sak man lär sig där, det betyder av det långa perspektivet. Va? Det är inte så som man säger att Jouvelai sa när man frågade honom vad han tyckte om franska revolutionen. Det är för tidigt att säga, det är ju påhittat. Va? Men kineser har ett längre tidsperspektiv av deras familjesystem och klanssystem. Va? Det är inte så att allting ska avgöras den här veckan, den här månaden, var klar före semestern, om man har det långa tidsperspektivet. Det är väldigt, det har jag försökt bära med mig. Ja, vad hände sen då? Jag var statssekreterare och tillbaka på UD som chef för Östbyrån. Där hade vi alla kommunistländerna och de nordiska länderna. Det var den Northern Bureau, länderna som låg i norr, alltså Skandinavien. Och Ryssland, så blev de kommunister och de var till Kina, Vietnam, Nordkorea som höll på med alla de länderna. Och sen bad man mig att jag skulle vara statssekreterare i försvarsdepartementet, vilket jag var, 79-82. Mitt huvuduppgift som jag så att säga, drev igenom själv, det var JAS-projektet. Så är ni för JAS så är min förtjänst, är ni emot det så det, ska ni kritisera mig, men det var en stor sak. Och därefter, jag trodde jag skulle fortsätta med kommunistländerna, men då sa UD, nej, du ska åka till Tel Aviv. Jag sa så här, varför det då? Ja, det ska du bara göra. Enkel bred. Och det var intressant. Det är ett fantastiskt land i Israel med alla sina kulturer och sina människor. Och så jag var där i 4-5 år. Och det innebar också, det finns mycket ryssar där nere. Och jag gav också aldrig kontakter med ryska problem. Sen dog en vän och kollega till mig som är här på försvarsdepartementet, Algernon, spårvagns, tunnelbaneolycka. Han var krigsmaterielinspektör. Och då, ja, det hade blivit utnämnt till ambassadör i Polen och skulle åka dit. Då ringde regeringen, Sten Andersson och Anita Gradin, sa nej, vi vill att du ska bli krigsmaterielinspektör istället. Det var ju så mycket hysteri kring vapenexporten då. Man har en jättegrej ändå, om vi kommer ihåg, på 80-talet och 90-talet. Så det fick jag hålla på med i 7 år och reda upp och skriva ny lagstiftning.
Och sen var det iväg till Moskva där jag varit ambassadör i 10 år. Från 1994 till 2004. Men som har varit där längst i modern tid. Och sen när jag kom hem så har jag fortsatt hålla på med Ryssland. Håller på med dagligdags. Följer vad som händer, läser, diskuterar, debatterar. Det var i korthet, jag har haft en massa andra uppdrag efter pensioneringen och varit ordförande i ett skogsbolag och suttit i några andra styrelser. Och nu reser jag mest runt som en folkbildare som min farfar Gunnar gjorde. Han reste omkring i tredje klassens järnvägskupé då, land och rike runt i Sandog 1963. Det räcker väl som introduktion till det. Det tycker jag. Tack för det. Du har hunnit med en hel del. När jag lyssnade på en intervju som gjordes med dig i Sveriges Radio ganska kort tid efter att kriget i Ukraina hade brutit ut, så försökte i slutet av intervjun journalister överrumpla dig med en fråga som jag tror har förföljt dig. Man försöker framställa dig som i någon form av beroendeställning till till exempel den ryska utrikesministern. Jag tänkte så här, istället för att komma med någon sorts knivhugg i ryggen i slutet, så vad handlar det där om? Kan du ta det? Så vi har... Ja, det är en larvig fråga, men den har ju fått så att säga mediepolitisk betydelse. Och det är ju trist, alltså debattklimatet i Sverige har ju blivit värre under åren med de här så kallade, vad är det man kallar, sociala medierna och så vidare. Folk kan uttrycka vilka dumheter som helst på sina konstiga kanaler. Och vi har fått den här identitetspolitiken, man beskyller folk för en, det ena eller andra. Den guilt by association. Någon kille var på middag och det var en andra, var en sverigedemokrat. Han är sverigedemokrat, han var på middag där. Och det där ägnar sig journalister åt med liv och lust. I mitt fall är det så att jag har som sagt hållit på mycket med Ryssland. Va? Och när man har hållit på mycket med Ryssland lär man känna landet, dess politiker, dess kultur och allt det där. Det gör alla ambassadörer. Så det är otroligt vanligt att när en ambassadör har blivit pensionerad så anlitas han för olika uppgifter som har med förbindelse med det landet att göra. Jag har svenska kollegor som har tjänstgjort i Japan och de har suttit i japanska stiftelser och jobbat med japanska universitet. Andra, en annan var ordförande i svensk-israeliska handelskammaren, en i svensk-brittiska handelskammaren. En har på att importera prylar från ett annat land. Så man utnyttjar den kompetens som vederbörande skaffat sig, i synnerhet inom kultur och vetenskap och handel. Och likadant är det med mina brittiska, italienska, franska, amerikanska. Det är ganska naturligt. Va? I mitt fall hände det sig så. När jag tjänstgjorde i Moskva så kom då äntligen IKEA till Ryssland. Det var en dröm som Ingvar Kamprad hade. IKEA hade importerat redan sedan 70-talet en del plywood och andra brädvaror från Ryssland, men de hade ju inte haft någon försäljning. Det var Ingvar Kamprads dröm att man skulle så här, låta ryssarna förköpa de här billiga praktiska IKEA-möblerna till sina små lägenheter. Och de kom dit när jag var där 98 och skulle börja bygga upp sina varuhus. Och IKEA är ju ett märkligt familjebolag. Kände ju Ingvar redan innan. Hur som helst, de som kom dit, de kunde ju inte mycket om Ryssland. Platschefen och sånt. Och Ryssland är lite då på 90-talet, var lite Klondike. Allting fungerar inte så bra. En sak som inte fungerar bra var elförsörjningen. När du smäller upp ett varuhus, stort IKEA-varuhus, massor, måste du ha massor med el. Och då måste du koppla in det då på elsystemet till landet som var bristfälligt. Och IKEA hade bråttom. De fick ingen el från det statliga elverket i Petersburg var det i synnerhet. Ja, de måste i alla fall köra igång. Då kommer en entreprenör här och erbjuder små rörliga elgeneratorer med stor kapacitet. Ni får hyra dem av oss och så får ni el. Och IKEA-grabbarna där, de skrev på de där kontrakten. De kunde inte riktigt läsa det finstilta på ryska.
Och det visade sig då, och sen efter några år så fick de då statlig in så att säga. De tar bara upp de här kontrakten. De hade inte läst det finstilta. Och den som hade då sålt de här eller hyrt ut de här generatorerna, han kunde sina grejer. Och han krävde då otroliga summor i skadestånd och pengar av IKEA. Det stod lite om det tidigare, men alltså de hamnade helt enkelt i händerna på en utpressare. Det rörde sig om flera hundra miljoner dollar. Och IKEA kunde inte klara av det där, och då bad Ingvar Kamprad, som är verkligen hyvens person, död. Han kom hem till mig och sa, kan inte du som känner alla där, kan inte du hjälpa oss att få ordning på det här? Och så sa, ja, det ska jag gärna göra. Så att det var då 2006-2007. Och så åkte jag flera gånger fram och tillbaka och sökte upp de ministrar, kände ekonomiministrar, industriministrar, inrikesministrar, riksrevisorer och så vidare, förklarade situationen. Och det ledde till att IKEA med min hjälp lyckades lösa de här problemen. Och ryska regeringen ansåg ju själv att IKEA var ett bra bolag, de ville ha IKEA i sina olika regioner. Och i tacksamhet över att det här hade blivit löst så ville Ingvar Kamprad, som alltså kände för Ryssland och IKEA, han ville göra någonting för landet. Och då var det någon, inte jag, någon annan som rådde honom, ge en donation till det utrikespolitiska universitetet i Moskva. Det heter MGIMO. Och där utbildar man bland annat ryska diplomater. De utbildas där, så får de söka in på ryska utrikesministeriet. Och så utbildar de utrikesjournalister och jurister och ekonomer och så vidare. Ja. Och då gjorde han en donation på 10 miljoner dollar. 2 miljoner dollar per år i 5 år. För att detta universitet skulle ägna sig att sätta upp en professur, en fakultet för att bekämpa korruption. Corporate governance och sådana fina saker som vi är bra på i Sverige. Men som affärslivet i Ryssland skulle också behöva lite bättre kompetens på det området. Och sen var en del av pengarna skulle också gå till att man skulle så att säga, höja universitets rating. Och det gäller att få professorerna att skriva mera på engelska så blir de publicerade i vetenskapliga tidskrifter utomlands. Det syftar de här pengarna till. Och då sa universitetets ledning, jaha, då ska du Ingvar Kamprad sitta med i det stiftelseråd vi har på universitetet som tar emot donationer. Se till att det fungerar. Och där satt alltså ryska donatorer och en jugoslav också, en spek och så där skulle Ingvar Kamprad sitta ner och bevaka att hans pengar användes på rätt sätt. Och då sa Ingvar till rektorn där, talsgruppen, ja, jag är faktiskt 82 år gammal, jag kan inte göra det, men min vän och kollega Sven Hyman, han kan få representera mig. Och så fick jag alltså representera IKEA där i 5 år och se till att Kamprads pengar användes på rätt sätt. Jag fick kolla de här professorerna och docenterna, att de gjorde de skulle, utbilda de där studenterna, hade seminarier, tog in information och samarbetade med andra. Va? Och så kom det årliga redovisningar, fick man precis se vad pengarna användes till. Det var mitt jobb, jag var så att säga revisor för IKEAs donationspengar. Och det är precis vad man vanligt begärande ambassadör kan användas till. Va? Men då råkar det ju vara så att eftersom det här universitetet en gång i tiden grundades delvis av ryska UD som kallas MIT, så är då ryska utrikesministern ex officio ordförande i det här stiftelserådet som möts en gång om året och så talar de här donatorerna om vad deras pengar används till. Då blir det pengar över, kanske man ska satsa på en jaula eller vad det är för någonting. Så jag var med på de där mötena i 5-6 år och Lavrov som jag hade träffat som vanlig ambassadör, han var ordförande där, det var inget märkligt med det. Och sen var pengarna slut, så var Ingvar Kamprad hade dött och därmed var mitt uppdrag slut. Och jag hade alltså aldrig någonsin något uppdrag för ryska staten, för ryska utrikesministeriet, fick aldrig en rubels ersättning av dem, utan jag satt där som IKEAs representant. Det är en fucking löjlig historia som då har använts av personen här i Sverige, journalister och vissa andra personer som har en oerhört negativ syn på Ryssland och som då tycker att jag ibland, när jag försökte förklara vad Ryssland är för ett land, tycker att jag, när jag försöker förklara det för förstående och så försöker man utnyttja det för att angripa mig genom guilt by association. Och så kan man fiffla lite med Wikipedia och så kan man lägga ut det där och sociala medier och på Google och hittar man allting. Och då gäller det att vara lite tjockhuvudad och bara strunta i sådana smärgen. Då finns det ju oskyldiga journalister
som läser på de här sociala medierna, Wikipedia och Google, så jaha, den här, ja, det är nog mystiskt och skumt med honom, honom kan man inte anlita. Det är lite trist att vi har sånt i världsklimat, men ja, man får stå ut med det. Sverige som det. Okej, okay. Jag har ägnat tillräckligt med tid åt det. Ja, men det är bra. För att när jag hörde den där intervjun i Sveriges Radio så tycker jag att det var ett ovanligt lågt grepp. Så jag tänkte, då slipper vi frågan om den saken. Nu tänkte jag be David svara alert när det gäller det. För att det egentliga samtalet tänkte jag skulle tas mot bakgrund av några påståenden som kommer från mig. Och då tänkte jag säga att i Sverige så pågår ju en debatt om, eller det borde pågå en debatt om för eller emot en NATO-anslutning. Och man pratar ju mycket om den ryska björnen under Sovjetunionens tid. Och det finns liksom någon form av kontinuitet, och det självklart finns det en kontinuitet. Men jag vill visa några siffror som handlar om de militära rustningarna fördelat på olika länder. Och då kommer vi se att den ryska björnen har ungefär en tiondel, mindre än en tiondel av de militära rustningarna som USA har. Och den ryska björnen har också, ligger också i paritet, eller låt mig säga så här. Storbritannien, Tyskland, Frankrike, var och ett av de länderna satsar ungefär lika mycket på militära rustningar som Sovjet, eller som Ryssland. Till och med jag säger Sovjet när jag ska säga Ryssland. Och det här gör att talet, enligt mig, om den ryska björnen, alltså det där enorma militära monstret, det är till väldigt stor del en överdrift. Det finns en militär tradition naturligtvis som har tagits över från Sovjetunionen. Det finns kärnvapen, det är otvivelaktigt så. Men att den ryska krigsmakten skulle vara gigantisk och hota inte bara Ukraina utan även Polen, Tjeckien, Slovakien och inte minst Norge, Sverige och Danmark och Finland. Vilket ligger bakom den ryska björnen, det är bara, som jag ser det, skitsnack. Och utgången på slagfältet i Ukraina antyder att det är inte så att de ryska trupperna står i Stockholms förorter, inte ens på Gotland. Och jag tror att de här siffrorna, de ljuger inte, de visar det där. Och dessutom kommer de här länderna, Storbritannien, Tyskland och Frankrike att rusta upp. Inte minst tyskarna. Den andra saken som jag vill säga några ord om, det är att allianser kan vara bra, men allianser kan också vara mindre bra. Och jag tänker på första världskriget. Då så, enligt min uppfattning, så fanns det ett väldigt intrikat system av allianser. Enligt min uppfattning så fattades det inga medvetna genomtänkta beslut. Utan på grund av att det fanns ett system av allianser, så på en vecka, på grund av dessa allianser, så befann sig plötsligt alla stormakter i Europa i krig med varandra. Och plötsligt så fick vi första världskriget. Jag tänkte bara säga kort vad som hände. Och det här är ett exempel på att allianser inte alltid är det allra bästa systemet. Den 28 juli förklarade Österrike-Ungern krig mot Serbien. Den 1 augusti förklarade Tyskland
som stod Österrike-Ungern nära krig mot Ryssland, eftersom Ryssland var Serbiens allierade. Den 2 augusti skrevs ett avtal under i hemlighet mellan Tyskland och det osmanska riket, det vi kallar Turkiet. Den 3 augusti förklarade Tyskland krig mot Frankrike. Den 4 augusti inledde Tyskland en invasion av Belgien, eftersom man hade tänkt anfalla Frankrike via Belgien. Och man påbörjade också en ockupation av Luxemburg. Och den 4-5 augusti så slöt Storbritannien upp om Frankrike och Belgien genom att förklara krig mot Tyskland. Och helt plötsligt befann sig hela Europa i vad som kom att bli känt som första världskriget. Om det inte hade funnits ett intrikat system med allianser, så kan man ställa sig frågan, hade första världskriget brutit ut? Fanns det egentligen någon som hade överblick över vad som hände? Eller skedde det en upptrappning utan att någon egentligen fattade ett medvetet beslut? Nu ska vi ha ett första världskrig. Jag vill allvarligt ifrågasätta. Och varför jag säger det här, det är för att allianser, det låter självklart bra. Man är allierade. Men jag tror också att allianser ibland kan fungera åt precis motsatt håll. Om det leder till en eskalering utan tanken. En tredje sak som jag vill säga är att det har gått väldigt bra för Ukraina, kan man tycka, i kriget mot Ryssland. Och vi ser det rent militärt. För Ukraina är kriget en tragedi. Och det råder ingen tvekan om vem som är angriparen och vem skulden ligger på. Och vem som, vilket land och vilket folk som får lida. Det är Putins regim som är angripare och det är det ukrainska folket och det är den ukrainska infrastrukturen och landet som får lida. Men jag skulle vilja visa lite grann om de siffror med vilka andra länder har bidragit till kriget. Om vi tittar vad som hände sedan Ryssland annekterade Krim 2014, så har USA stött Ukraina med 3,1 miljarder dollar. Sen kriget bröt ut så har USA stött Ukraina med 3,4 miljarder dollar. Och den 28 april presenterade president Joe Biden ett stödpaket till Ukraina på 33 miljarder dollar. Och av dessa består hela 20 miljarder dollar av militärt stöd. Det är oklart hur mycket enstaka länder har bidragit, som exempelvis Polen, United Kingdom, alltså Storbritannien, Baltstaterna, EU och EU. De har främst stött Ukraina med stora summor pengar i form av andra typer av bistånd. Men det handlar om 1,5 miljarder euro sedan kriget bröt ut. Ukrainas egen militärbudget ligger strax under 6 miljarder dollar. Vad jag vill ha sagt med det här, det är att i viss avseende så står i Ukraina amerikanska vapen och amerikansk militär träning mot ryska vapen och rysk militär träning. I en viss bemärkelse står amerikansk krigskonst och utbildning mot rysk krigskonst och utbildning. Det är ukrainare som trycker på avtryckaren på den ena sidan och det är ryssar som trycker på avtryckaren på den andra sidan. Men jag skulle vilja säga att en stor del av de ukrainska framgångarna i kriget beror på att de är väldigt väl beväpnade av USA och i en viss bemärkelse. Och det här förklarar delvis Ukrainas framgångar. Och det är delvis någonting som är väldigt hotfullt.
i en viss bemärkelse så är det USA som står mot Ukraina. I Ukraina. Men kriget utkämpas av ryssar och ukrainare. Och det gör att det finns en speciell spänning i det här. Som går långt, långt utanför Ukraina och Ryssland. Och det sista jag vill säga, det är några ord om Putins enligt mig felaktiga anklagelser riktade mot den regering som Zelensky leder om att det är en nazistisk regering. Att Ukraina borde avnazifieras och avmilitariseras. Zelensky leder inte en nazistisk regering. Absolut inte. Betyder det då att det inte finns inslag av nazism i bland de ukrainska trupperna? Eller har Putin bara hittat på det rakt ut? Ja, Putin har inte hittat på det rakt ut, enligt min uppfattning. Utan vi måste ta och titta på Azov-bataljonen, vilket förklarar en hel del av vad som händer just i staden Mariupol. Därför att det finns någonting som heter Azov-bataljonen. Och vi ska visa den historiska tradition som de bär med sig. Märket längst till vänster, det är en av SS, Waffen SS militära symboler under andra världskriget. Azov-bataljonen i sin ursprungliga form tog över den symbolen, vilket är ganska uppenbart. Den i mitten. Idag har Azov-bataljonen symbolen till höger. Och Azov-bataljonen utgör en del av det ukrainska nationalgardet. Så vad Putin har gjort är att han har tagit någonting som existerar. Utan tvivl. Enligt mig. Och sen har han applicerat det på hela den ukrainska regeringen. Vilket är naturligtvis fullständigt orimligt. Men för att förstå brutaliteten kring Azov-stal. Alltså den stora, vad heter det, stålverket. Överhuvudtaget brutaliteten kring Mariupol. Så ska man veta att Azov-bataljonens hemvist är där. Och det anser jag förklarar mycket av den speciella brutalitet som finns i det slaget. Så att, ja, Azov-bataljonen är inte rakt av nazistisk, men det finns många nazister där. Men det gör ju inte på något sätt att den ukrainska regeringen skulle vara nazistisk. Eller det innebär ju inte på något sätt att det legitimerar en invasion av Ukraina. Men de här sakerna, de är det bra att ha som en bakgrund när vi pratar. Och det är som sagt jag som säger de här sakerna, så det är mig ni får begär. Och då tänkte jag börja med att ställa frågor till dig, Sven Hilma. Det finns olika faktorer som har lett fram till kriget i Ukraina. Man kan prata om långsiktiga faktorer och faktorer på mellanlång sikt och på kort sikt. Om vi skulle börja med de långsiktiga faktorerna. Det här kriget som Putins regim startade mot Ukraina. Om vi tar det på lång sikt. Hur mycket beror på arvet från Sovjetunionen? Beror det, är det någonting som finns, har sin källa där? Ja, det finns mycket att säga. Men kriget är naturligtvis helt orimligt. Det var ett orimligt beslut av Putin att sätta igång det här. Det var ju ett felaktigt beslut. Ett felaktigt beslut, skadligt för Ryssland. Han hade helt felaktig uppfattning om det
ukrainska samhället, ukrainska motståndskraften. Han underskattade reaktionen från omvärlden. Han överskattade kompetensen hos sin egen krigsmakt. Allt det där är klart. Men vad är det faktorer som finns bakom? Det finns alltid faktorer. Ja, dels får man gå tillbaka i historien. Alltså Ukraina har ju en ganska, man skulle säga, brokig historia bakom sig. Det var ett stäpplandet norr om Svarta havet. Kosakerna höll till där, det var förutna bönder. I östra halvan så dominerade då ryska slaver. I väster så dominerade tidigare då polacker, österrikiska, ungerska väldet. Så det finns stora skillnader mellan det som nu är västra Ukraina och det som är östra Ukraina. Västra Ukraina innefattar ett område som heter Galicien, som då har länge varit, det har varit Österrike, Ungerskt, det har varit Polskt, det har varit Tyskt och så vidare. Huvudstaden där heter Lviv nu, hette Lemberg förut, en tysk-judisk stad. Jag har varit där. Det blev ryskt eller sovjetiskt först 1939 när ryssarna anföll, Sovjetunionen anföll Polen. Sen tog tyskarna tillbaka det och så kom ryssarna tillbaka. Det är en fantastisk stad, jag har varit där. Och gudskelov så bombades den inte helt sönder under andra världskriget, utan det var någon slags överenskommelse mellan tyskar och ryssar. Vi ska inte förstöra denna gamla barockstad. Men det är alltså en annan miljö. Borta i öster är det som kallas Donbass, Donetsk och Lugansk. Det har blivit under senare år någon slags rostbälte. Alltså en av Stalins förtjänster, inom situationstecken, det var ju det att han industrialiserade Sovjetunionen väldigt hårdhänt. En följd av den industrialiseringen var den här hungersnöden i Ukraina i början på 30-talet, när Stalin och kommunistpartiet skulle ta livsmedel och djur från de bönderna i Ukraina för att kunna föda industriarbetarna i de industristäder han byggde upp. Och han byggde upp industristäder i Uralområdet, i Volgaområdet och i det här Donbass. Sen så småningom pajade Sovjetunionen. Och det var svåra tider på 90-talet när jag var där. Men det visar sig ändå att det gick med tiden ganska bra för industrierna, järn- och stålindustrierna i Uralområdet, i Volgaområdet. Men inte i Donbass. Det blev ett rostbälte under då. Under 80-90-talet och så vidare. Och de var rätt diskriminerade också av regeringarna i Kiev. Så det fanns rätt mycket missnöje där. Så det finns alltså dessa skillnader. Så vi har den här, och Ukraina blev ju inte en självständig stat förrän 1991. Det var en liten ukrainsk rådsrepublik 1920-21, och det kan man läsa om man vill. Det är skönlitteratur, Bulgakovs bok Det vita gardet, om familjen Turbin. Det skiljer mycket moleriskt hur olika ukrainska nationalistgrupper, det var de röda kommunisterna, det var vitryssarna, det var tyskarna. Olika grupper försökte hela tiden ta makten i Kiev. Det var oerhört rörigt. Men 91 så blev den här sovjetiska rådsrepubliken ett självständigt land. Och dessförinnan, under en period från 1654 till 1954, i 300 år, så hade centrala och östra och södra Ukraina nu varit en vanlig del av tsarimperiet och Sovjetunionen. Alltså det var guvernementet Poltava, guvernementet Kiev, guvernementet Charkov och så vidare, vanliga delar. Så att Ukraina har som sagt en rätt blandad historia. Och Sovjetunionen var ju ett imperium, det var också en diktatur. När kommunistpartiet reagerade, och det fanns då olika nationella grupper i det här imperiet som inte fick leva ut sin nationalism. Det fanns ju inbyggda spänningar i det här sovjetiska imperiet. Kaukasus och Centralasien, men också det fanns ju en äkta ukrainsk nationalism som började komma på 1850-talet. Nå, så sprack Sovjetunionen av olika orsaker. Och då hände inte det som hände i Jugoslavien, att de här republikerna började kriga med varandra på en gång. Det gjorde de inte. Men
spänningarna var där, och det är de spänningarna som kommer nu upp till ytan, och har kommit upp till ytan undan för undan i det här ukrainska fallet, ja, 2004-2014. Så det finns, det är en del av orsakerna. Och det är samtidigt väldigt så här känslomässigt, för att ukrainare och ryssar, de är ju östslaver, bägge folkslagen. Och språken är väldigt lika, jag brukar jämföra dem med svenska och danska, och ortodoxa religionen förenar dem, kulturen förenar dem. Och det är väldigt mycket familjeband och handelsband mellan dem. Så det är ungefär som svenskar och norrmän skulle börja slåss med varandra. Det skulle inte vara populärt, det skulle vara blodigt, det skulle vara väldigt känslomässigt. Så där har vi lite historiska bakgrunder. En annan är att under den här tiden, den moderna tiden från 91 till nu idag, så har det funnits, ja, ett tiotal olika konkreta tvistefrågor mellan, så att säga, regimen i Moskva och regimen i Kiev, mellan den ryska regeringen och den ukrainska regeringen. Och det har gällt, de viktigaste har ju då varit Krim, och på Krim synnerhet hamnstaden Sevastopol, hjältestaden från Krimkriget, från andra världskriget, den viktigaste djuphavshamnen i Svarta havet, där den sovjetiska Svarta havsflottan hade sitt huvudsäte. Och när unionen sprack så var det mycket förhandlingar mellan Moskva och Kiev som skulle göra med det här. Och efter 5 år så fick man då en uppgörelse. Ja, det är ukrainskt och ryssarna får betala arrende, men ryssarna skulle då ha 81% av basen och fartygen, och ukrainerna 19%, och ryssarna fick betala var 100 miljoner dollar om året i arrende. Och det löste ju frågan tillfälligt, men sen kom då 2004, när Yushchenko kom till makten, så ville man säga upp avtalet från Karensinon. Då fick den skicklige för utrikes- och premiärministern Primakov förhandla om det, så gjorde man ett nytt avtal på 25 år. Ryssarna fick betala mer arrende och ukrainarna fick köpa gas billigare, som man gjorde upp det. Det var hela tiden tvister om detta, om basen. Och sen var det då frågan om ryssarna som bodde där nere, som kände sig som vanliga ryssar och inte riktigt som ukrainare. Så det var en tvistig fråga. Det andra var naturligtvis de här gasleveranserna. Nästa delen av den gas som Ryssland exporterar till Västeuropa går via Ukraina. Det är bortåt, ja, åtminstone 80 miljarder kubikmeter per år går genom ukrainska ledningarna. Och för detta ska då Ukraina få betalt en transitavgift, och som de vill ha så hög som möjligt. Å andra sidan så ska de ha en del gas för egen räkning som de då ska betala för. Och vad som då händer är att de blir oeniga om de här betalningarna. Ukrainarna vill inte betala för stora skulder, och sen säger ryssarna att ukrainarna skär gasen, de tappar av gasen vid sidan om och sådär. Så varje år höll man på att förhandla och gräla om det där. Och så skulle man slutligen lösa det när Julia Timoshenko, hon med flätorna på huvudet, då var premiärminister och förhandlade med Putin då någon gång 2008 eller 2010 eller sådär. En överenskommelse om skulder och transit och sådär. Men då när hon kom tillbaka till Kiev så ansåg hon, ja, hon är ju förenad, och satt man henne i fängelse, hon gjorde för stora eftergifter. Så man har mycket bråkat om det där, va? Och sen är det då bråket om de här separatisterna. Jag har rättare sagt om de grupper som då är helt ryskspråkiga och som vill använda sitt ryska språk i kontakt med myndigheterna, se på rysk tv, rysk kultur och sådär. Det har varit en språkstrid i Ukraina, har man bråkat om det. Och sen har det blivit bråk i ett religiöst språk här, eftersom Moskva-patriarken, han är patriark för Seirosia, alltså hela det gamla Ryssland, och 30% av hans församlingar ligger i Ukraina. Då finns det ukrainska nationalister som inte gillar det, och så lyckas man få till en ukrainsk rysk-ortodox patriark som erkänns av superpatriarken i Konstantinopel, och så är det bråk om det, och vem ska ha kontroll över Lavraklostret i Kiev. Så det finns meningsskiljaktigheter där. Och sen det stora bråket blir då 2014, när då en mer nationalistisk regering har tagit makten i Bryssel. Och det pågår förhandlingar med Bryssel, och Bryssel, alltså EU-kommissionen, mycket dumt och oklokt säger till regeringen, ni måste välja. Ska ni samarbeta med Bryssel eller Moskva? Ska ni handla med Bryssel eller ska ni handla med Moskva?
Och det är ett orimligt krav. Alltså Ukraina måste handla och ha goda relationer både med Ryssland, sin stora granne, 30%. Ukrainska utrikeshandeln var med Ryssland och med Västland. Både och kunde inte vara antingen eller. Och sen är det naturligtvis oenighet mellan Moskva och Kiev. Vad hände här? Majdan 2014. Var det en demokratisk, folklig störtande av en Parashenko-diktatur? Eller var det en statskupp av radikala nationalister stödda av amerikanska frivilliga organisationer och CIA? Så det är mycket man har bråkat om. Men ingen av de här bråken så att säga är tillräckligt att gå i krig med varandra. Det räcker inte heller som krigsanledning. Så har vi då den tredje dimensionen. Och det är naturligtvis den långvariga konfrontation som har ägt rum, skulle jag säga, sedan 1946 mellan å ena sidan Sovjetunionen och Ryssland och å andra sidan USA. Det är en militärpolitisk konfrontation. Det har gått lite upp och ner. Under kalla kriget var det rätt spänt. Sen blev det viss avspänning under Nixon på 70-talet och sen 91, början på 90-talet med Jeltsin. Och nu under senare år har det varit en väldigt häftig konfrontation. Bägge sidor rustar upp och man kör militära övningar nära varandras gränser och sådär. Och ryssarna tycker att NATO utvidgar sig alldeles för mycket närmare ryska gränsen. Det är den egentliga dimensionen, så att säga. Det är den som, det problemet på rysk sida som inte ser NATO som en defensiv fredsorganisation utan ser det nera som en fientlig organisation. Och så finns då på rysk sida och hos Putin i synnerhet, ja, dels en farhåga just för att de här länderna, de här gamla sovjetiska republikerna som ju var en slags vassalrepubliker till Ryssland, de har nu börjat ändra färg. Det blir så kallade färgrevolutioner med hjälp av då EU och NATO och USA och sådär. Det kommer andra som vill ändra styrelseskicket om man vänder sig från Moskva. Och en fruktan för att det ska bli en sån här färgsmittsam färgrevolution även i det auktoritära Ryssland. Det finns väl en sån känsla av fruktan hos Putin. Och allt det där är väl hanterbart. Men det som då har varit lite ruskiga är ju då hur Putin-regimen själv, lite som reaktion på allt det här, har utvecklats i en mycket nationalistisk, panslavistisk anda. Gräver ner sig i historien, hoppar över sovjetsystemet, går tillbaka till tsartiden, det gemensamma folket, det gemensamma slaviska folket och så vidare. Och Putin har ju själv publicerat sig i tal här. Det finns ju en liten attack mot Solzhenitsyn också. Han var ju också för att ett gemensamt östslaviskt folk, ryssar, vitryssar, ukrainare. Och det på något sätt har gått överstyr och så blir det här. Så det finns alltså en hel del i bakgrunden som inte ursäktar kriget, men som ligger där som ett bagage. Och det viktigaste är väl då ändå den här konfrontationen med västmakterna, att det finns den här fruktan hos ryssarna att väst hjälper till att bygga upp Ukraina som någon slags militär frontstat mot Ryssland. Och det har ju då förstärkts nu. Kriget har ju pågått nu i 2,5 månader och sånt där. I början var man ju på amerikansk sida mycket försiktig och sa det, nej, vi vill inte ha något krig med Ryssland, vi ska hjälpa Ukraina humanitärt, de ska få defensiva vapen. Men nu sista veckorna så har man ju från amerikansk sida sagt nej, nu ska vi nog försöka knäcka den ryska ekonomin så att de inte kan utföra sådana här krig. Och det finns de i Washington som verkligen ser det här tillfället att bli av med så att säga den ryska makten. Och det där det tolkar ju ryssarna på sitt sätt. Och därför är det en rätt farlig situation vi nu befinner oss i. Får väl se, det blir intressant att höra vad Putin säger i sitt tal på måndag, när segerdagen. Ska han säga, ja nu har jag uppnått målet här, nu har vi så att säga räddat de här våra ryska fränder i Donbassområdet, inklusive Mariupol och ner till Krim, så att de får leva sitt liv på ryssen och när jag ser med det, eller ska han säga att här nu bryter det totala kriget mellan oss västmakterna, skickar in mer och mer vapen, ju mer vapen skickar in som ju
Jan sa, det förlänger ju kriget. De skickar in tungt artilleri och sånt. Och han säger att då kommer vi sätta in andra vapen, så det står väl lite av det. Ja, det är dags att tala hur mycket som helst med kärnan. Det finns väl andra saker vi ska tala om också. Men det är en farlig situation vi befinner oss i, tyvärr. Jag tänker, det finns ju flera av de här sakerna som man skulle kunna... Det var en fascinerande... När Putin höll sitt väldigt aggressiva anförande så gav han ju en släng till Lenin och bolsjevikerna för att det var det de som hade hittat på den ukrainska, identiteten. Och det här grev ju svensk media ganska snabbt förbi, eftersom det finns en sorts vilja att se Putin som en ny Stalin. Men Putin, han måste ju betecknas som ultranationalist eller någon form av väldigt nationalist, högre nationalist, alltså någon vill, han är ju inte, jag ser inte att han vill gå tillbaka till någon form av planerad ekonomi eller så. Men varför gav han Lenin och bolsjevikerna den här svängen? Att de skulle ha hittat på den ukrainska nationalismen? Ja, det är alltså en paranoid föreställning som Putin väl har förvärvat i sin ensamhet här. Alltså jag har ju följt Putin sedan 1995. Då träffade jag honom första gången när han var viceborgmästare i Petersburg. Och sen träffade jag honom när han var chef för säkerhetsorgan i Moskva. Och sen träffade jag honom när han var president under sin första presidentperiod. Och intrycket han gjorde på mig var att det är en rationell person. Introvert person. Faktaintresserad person. Alltså nästan faktaidiot. Han kunde namnet på varenda tjetjensk gerillaledare. Han kunde alla sakfrågor i de här diskussionerna med EU och så vidare. Och han genomförde flera mycket bra reformer efter det här kaoset som Jeltsin hade haft på 90-talet. Men sen började det då gå lite snett. Startpunkten är ungefär 2003 när han tillät den här konfiskationen av det stora oljebolaget Yuko som man spärrade in dess ägare Khodorkovsky i 10 år. Då var det lite obehagligt i Moskva då. Jag hade Khodorkovsky hemma på middag 2 veckor innan han arresterades. Han kunde inte tänka sig att han skulle, han hade sagt att han skulle, borde fly från Ryssland. Nej, jag har ingen anledning fly, jag har inte gjort något olagligt. Så tog de honom och satt in honom i 10 år. Det var ett tecken. Det andra var då den här upphetsningen 2004 som med Gisslandraman i Beslan, när Putin plötsligt började tala om främmande makter som ville riva loss stora stycken av Ryssland, som inte vilka makter. Och så kom bråket då om Sevastopol 2004, den här orange revolutionen. Och så kom det här kriget med Georgien där ryssarna tog i mer än de behövde. Det var Saakashvili, presidenten som georgiske som startade, men ryssarna slog till alldeles för hårt. Och sen hade vi hela det här, ja, Putins tal 2007 när han sa att vi accepterar inte att amerikanerna ska styra och hela världen, utan vi har våra nationella intressen och vi kommer göra vad vi tycker ligger i våra intressen. Och sen hade vi då Majdan 2014 som jag nämnde och sen det hela. Och han har då i Ryssland också blivit mer och mer isolerad, att håller sig för sig själv sin sista året. Sen träffar inte så mycket folk, litar inte på så många, har utvecklat de här tankarna om det panslavistiska Ryssland som hotas av främmande makter. Men man talar om att Ryssland har sina egna traditioner, sociala, kulturella, moraliska och så. Men att från detta då gå över till ett rent krig, det är ju märkligt. Det har gått överstyr. Och Putin har då en benägenhet att han är rationell och sånt, men jag menar om han hamnar i ett hörn så eskalerar han snarare. Va?
han skriver i någon delas beskrivning hur de bodde i en fattigt hus när han var pojke i Leningrad. Det var råttor där och när råttan blev inträngt i ett hörn så anfaller råttan så att säga. Eller en pokerspelare som dubblar insatsen. Så det finns ju en sån benägenhet hos honom. Och det är det som han har ju hotat här med användning av nya vapensystem. Jag tror i och för sig inte på det, men man kan inte veta. Men kunde man då undvika det här? Jag skulle säga, ja, ryssarna hade samlat stora truppstyrkor kring Ukrainas gränser redan för ett år sedan. Sen drog de flyttade dem tillbaka. De ingen visste vad de skulle ha där och ha stora manövrar just kring Ukrainas gränser. Och så kom det den 17 december förra året då, 2021. Så kom det här budet från ryska sidan till NATO och USA. Nej, vi accepterar inte att NATO utvidgar sig. Ni måste gå tillbaka till situationen 77. Inga nya länder, inte Ukraina, inga andra länder ska ansluta sig till NATO. Vi måste ha en ny europeisk säkerhetsordning. Det var huvudbudskapet. Men det fanns också ett annat budskap där. Att vi måste komma överens, sa man till västmakterna, om en bättre säkerhetsordning i Europa. Det har de sagt tidigare, det ligger mycket i detta. Vi måste komma överens om att vi inte ska hota varandra med militärövningar längs gränserna här, sätta upp nya missilsystem, inte ha några dialogkontakter och så vidare. Det fanns en konkreta förslag där. Tyvärr, det finns olika förklaringar till det här, vad ryssarna menar. Var det bara att de slängde fram det här utan att mena det och bara ha en ursäkt när vi säger nej, då kan vi göra vad vi vill med Ukraina, eller menar de någonting med det där? Och jag tror möjligen att om väst hade fångat upp den där bollen på ett annat sätt, hade struntat i det här principiella, det som alla stater har rätt att bestämma sin egen säkerhet. Ukraina vill gå in i NATO för att göra det. Det har ingen annan att göra. Och det är en tvistefråga det här. Får man göra vad man vill eller inte? Som man diskuterar sin nationell politik de sista 50 åren och så. Och då finns det ju då två, så att säga. Ja, varje stat bestämmer själv. Men när varje stat bestämmer själv så ska de tänka på hur det påverkar helheten, hela europeiska helheten. Och det var nog att man skrev in det i Helsingforsavtalet 45. Det var nog lite av en lärdom av andra världskriget. När Tyskland då skulle förverkliga sin säkerhet på bekostnad av andra, sen ockupera och förstöra Polen och Benelux. Och på samma sätt Japan skulle då ha ett levensram. Nej, man måste då tänka på andra. Och det ligger ju väldigt mycket i det där. Ja, vi kan inte göra vad vi vill. Ungern som förlorade 2/3 av sitt territorium kan inte plötsligt säga ja, nu är det ungersk utrikes- och säkerhetspolitik att vi ska ta tillbaka det vi förlorade till Rumänien, Slovakien, Slovenien, Serbien och så vidare. Det går inte. Man måste tänka på konsekvenserna. Och det är de där två principerna. Men då skrek de på mig och säger att det är bara barnen ska göra vad de vill. Och det kunde man ha ignorerat det. Inte svarat på det. Utan istället koncentrera sig på det här andra. Kan vi förbättra det här samlevnaden, komma överens om bättre regler för det här med militära övningar, förvarning, nedrustningsavtal som hade sagts upp och allt det där. Då kanske man möjligen hade kunnat komma in i någon dialog öst-väst här som hade gjort att kriget är möjligt. Jag ser inte säkert, men det var den sista chansen så att säga. Och sen rullade det på med de här katastrofala. Och nu har vi då, för att spinna vidare här, så har vi då en väldigt svår situation som då har den här rysk-ukrainska dimensionen. Och där kan man i och för sig se vilka byggklossar som bör ingå i en fredsöverenskommelse. Det är ganska klart. Zelenskyj själv sagt det, ja okej, vi är medvetna om att vi inte kan bli medlemmar i NATO. Vi får gå tillbaka till vad som stod i Ukrainas konstitution från 1991 till 2019, nämligen att Ukraina ska vara alliansfri. Okej, vi accepterar det. Men säger han med rätta, då måste Ukraina få andra garantier för sin säkerhet. Och det skulle man ju kunna få från EU, bilateralt, från USA, Turkiet, Tyskland. Så det är inte helt olösligt. Och sen har vi då det här med Krim. Ja, Krim är som det är ryskt, det får vi lägga åt sidan. Och sen har man det som är svårt, nämligen den här Donbass. Är det en del av Ukraina, är det en del av Ryssland, ska det vara självständigt? Det är svårt. Men det kanske man i och för sig kan sy ihop. Och så kan du få ett stilleståndsavtal, teoretiskt. Det var på gång för en månad sedan. Men så kom de här massakrarna och så började det gå bra för Ukraina och nu är inga förhandlingar. Men även om man går tillbaka till de här förhandlingarna så återstår nästa steg.
Och det är ju det att Ukrainas främsta mål måste ju bli att de ryska soldaterna lämnar Ukraina. Och då säger ryssarna, jaha, jo, vi ska lämna, vi har en överenskommelse med Ukraina, vi ska lämna. Men vi gör inte det om inte västmakterna, USA, NATO, EU, tar bort sina sanktioner mot Ryssland. Det här att de har blockerat den ryska centralbanken, Swift-systemet, handel och så vidare, va? Och då säger de i synnerhet i amerikanska kongressen, jaha, jag har den där Putin, han säger att han ska ta tillbaka sina trupper på andra sidan gränsen. Hur ska vi kunna lita på den banditen att han inte skickar in trupperna efter en vecka, en månad eller sex månader? Så det är nog bäst att vi har kvar de där sanktionerna. Det tror jag är den allra svåraste frågan. Och för att den ska lösa, det finns ju inget förtroende. Ryssarna litar inte på Putin, litar inte på amerikanerna, amerikanerna litar inte på Putin. Men då måste det på något sätt till någon amerikansk rysk förhandling och tyst förhandling. Det som ju löste Kubakrisen, som under efterkrigstiden var det allvarligaste konflikten hittills, det var ju så kallad tyst diplomati, back channels och så vidare. Problemet i den här Ukraina-konflikten har ju varit den här presskonferensdiplomati. Och Biden som slänger ut sig en det ena och det andra, och Putin slänger ut sig det ena och det andra, alla säger med en gång. Du kan inte lösa problemet, för det blir låsningar. Du måste alltså diskutera på ett annat plan, på ett annat sätt. Så att, och om det då inte blir någon lösning, vad blir då följden? Ja, dels fortsätter kriget på någon nivå i Ukraina, flera människor dör, mer infrastruktur förstörs. Ryssland blir då isolerat, det blir som ett slags Nordkorea i mitten av Europa. Människor kan inte resa, de kan inte handla, de blir fattigare och de blir mer förbittrade. Jag nämnde här första världskriget, Versaillesfreden, resultat av Versaillesfreden när man la all skuld på tyskarna. Fast då, fyra andra stormakter också var medskyldiga till krig, men allting lades på tyskarna, de skulle betala skadestånd. Ja, det ledde till den tyska reaktion som sen ledde fram till Hitler. Och vi får här i Europa en ny järnridå. Vi hade en järnridå under det kalla kriget som i och för sig var rätt porös. För under den här sovjetiska diktaturen så handlade vi i alla fall med varandra. Turister kunde resa och så vidare. Kulturutbyte, sportutbyte, nu har man ingenting. Så nu får vi då en järnridå som är ännu, ska vi säga, högre eller tätare. Och globalisering fungerar inte. Framtidsutsikterna för Europa som sådan är ju inte särskilt goda om det här inte får någon lösning. Ja, sätter man lite stopp här på den frågan. Nej, jag tänkte stoppa in en del saker här. Du nämnde sanktionerna. Om man går utanför Sverige, och det har vi tvingats göra det, för att svensk media enligt min mening har varit ofattbart dålig på att beskriva skeendet. Men går man utanför Sverige så, alltså jag tyckte att sanktionerna, det var inga sanktioner längre, utan det var en ren ekonomisk krigföring. Ibland så är det så att ordet får makt över tanken. Men när jag väl hade accepterat att det här är inte sanktioner, det här är ekonomisk krigföring. Och så skrev jag det på sökfältet. Då kom jag direkt in på tidningen The Guardian. Och där stod det All Out Financial War Against Russia. Och om man sökte vidare så tog det inte lång tid innan man hittade uttalanden där amerikaner sa att de här, ja, sanktionerna, men de facto den här ekonomiska krigföringen, den syftade till att kasta tillbaka kasta tillbaka Ryssland till den situation som rådde i det landet direkt efter Sovjetunionens sammanbrott. Och det som
rådde i Ryssland efter Sovjetunionens sammanbrott, det var en sån misär att jag tror att det är unikt i fredstid, alltså att medellivslängden för män i Ryssland minskade med 7 år under en 7-årsperiod. Medellivslängden i hela Ryssland, män och kvinnor, minskade med 5 år under en period på 7 år. Och det är oemotsvarat i modern tid. Sån misär rådde i Ryssland direkt efter Sovjetunionens sammanbrott. Folk sög ihjäl sig. Om det ekonomiska krig, för det råder alltså 2 krig, ett på slagfältet, militärt krig i Ukraina, till stor del finansierad av amerikanska pengar och amerikansk militär teknologi och träning och krigskonst och informationer från satelliter, vad ni vill. Det andra, det är en USA-ledd ekonomisk krigföring mot Ryssland. Om Ryssland återigen kastas tillbaka till ett tillstånd av fullständig förnedring och misär. Så du nämnde just det här, Versaillesfreden efter första världskriget. Ett oerhört förnedrat, en oerhört förnedrad tysk nation som födde fram. Det var ju inte oundvikligt, men det födde fram ett monster, nazismen, Hitler. Och i Ryssland så får man sätta in kärnvapen vid 2 tillfällen, om jag har förstått deras doktrin rätt. Det ena är om Ryssland själv blir angripet via kärnvapen, då får man försvara sig via kärnvapen. Och det andra är om det råder ett existentiellt hot mot Ryssland. Det är också tillåtet att använda kärnvapen enligt ryssarnas idag sätt att se det. Vad vi nu ser, det är en eskalering på slagfältet. Siffrorna visar det, stödet, och vi ser en eskalering när det gäller den ekonomiska krigföringen. För att gå från en eskalering till en fredsuppgörelse så måste vi ju nå en brytpunkt där eskaleringen förbyts i en nedtrappning. Och det är en fråga. När det gäller att utdöma ansvar, ja, det är Putins regim som har ansvaret för att kriget bröt ut. Utan tvekan. Men jag skulle vilja säga att för att gå från en farlig eskalering till en nedtrappning, här ligger ansvaret på båda sidor. Det är min personliga uppfattning. Och det är inget försvar för att Putin angrep Ukraina. Men ska man gå från eskalering till nedtrappning så måste någon hända. Och jag skulle vilja att du kommenterar. Ja, för det första vill jag säga att jag håller helt med dig när du kallar de här sanktionerna för ekonomisk krigföring. Det är det ekonomisk krigföring. Min egen inställning till sanktioner, den är negativ. Alltså jag har den enkla uppfattningen att om det uppstår ett utrikespolitiskt eller annat problem så bör man försöka identifiera vad ska nu vara, hur kan man lösa detta, vad kan en lösning vara, och så bör man försöka verka för att det blir en lösning. I det här fallet, det har uppstått ett krig mellan Ryssland och Ukraina, och då bör målsättningen vara, ja, hur kan man få slut på kriget, så att säga, och så bör man använda de medel som kan leda till ett slut. Ekonomisk krigföring leder inte till slut av krig.
Alltså ekonomisk krigföring har använts under efterkrigstiden. Man har haft det mot Kuba, vi andra har haft det mot Sydafrika, det används mot Iran, det används mot Irak och Nordkorea. Det leder inte till resultat. Det drabbar befolkningar, det drabbar inte ledningarna. Det blir snarare en ökad bitterhet och besatthet när vi ska minsann fortsätta. Vietnam fortsatte tills de så att säga vann kriget och så vidare. Ekonomiska krigföring leder inte till det avsedda målet. Då uppstår frågan, ja, men nu har de här ryssarna begått det här brottet, va? Ett brott att anfalla Ukraina. De begår ett människorättsbrott där. Vad ska man göra? Så det är en svår fråga. Men det finns så att säga, man kan tänka sig politiska sanktioner. Man vill inte, man avbryter kontakterna med den regimen, det var inte orimligt. Man säger att ryska plan får inte flyga till Västeuropa och så vidare, de får inte vara med i de organisationerna. Politiska åtgärder är tänkbara. Men sen måste man ändå på något sätt komma till sakens kärna. Man måste angripa själva konflikten och se, finns det någon lösning här? Kompromiss från bägge sidor, det finns vissa missförstånd och medlare kanske hjälper till. Men just den här totala ekonomiska krigföringen. Ibland får man ju intrycket att för stater som annars är ute och krigar i världen så är det, har de kommit fram till att det är bättre att använda ekonomisk krigföring än vanlig militär krigföring. Man måste sätta in sina egna soldater och förlorar sitt liv. Det är bättre att använda ekonomisk krigföring än så att säga militär krigföring. Så jag tycker att där har man hamnat snett, inte bara USA utan EU. EU-kommissionen är ju oerhört krigisk nu med sin ekonomisk krigföring. Jag vet inte, jag skulle komma in på det här med NATO kanske också innan tiden går ut. Vad tycker du? Absolut. Om Sveriges politik där? Det händer ju nu en hel del i Sverige. Och det går fort. Den socialdemokratiska partikongressen beslutade så sent som i november-december i fjol att socialdemokraterna inte var för ett svenskt medlemskap i NATO. Alla signaler tyder på att Sverige kommer att gå med i NATO. Någonting annat vore en hög oddsare. Och jag tillhör ju dem. Tillsammans med partiet jag tillhör som tycker att vi är ju absolut inte ensamma om den saken. Att det borde till en folkomröstning. En folkomröstning höjer ju kunskapsnivåerna om de saker vi pratar om här idag. Så innan vi släpper in frågor, så ni som nu vill skriva frågor, gör det. Medan vi pratar om NATO och folkomröstning. Det jag vill fråga dig om när det gäller de här sakerna som har med NATO och folkomröstning att göra, det är ju hur du ser på det. Ja, alltså igen, man måste vara klar med så här, prioriteringarna. Vad är den viktiga frågan för Sverige? Ja, det är Sveriges egen säkerhet. Alltså vi vill leva i fred och säkerhet. Vi vill inte ha några krig. Vilka åtgärder leder till det resultatet att Sverige blir säkrare? Det är väl så att säga målsättning. Vad är då miljön nu här? Ja, då kan man konstatera att ja, vi har haft en lång fredsperiod. Vi har klarat oss väldigt bra jämfört med andra länder under 200 år. Men säkerhetsläget har blivit lite mer komplicerat nu de sista 10 åren. Under det kalla kriget var det så att den här kraftiga motsättningen mellan öst och väst gick längre söderut, nere i Tyskland så att säga, där man skulle slåss med sina pansararméer. Och här uppe i Norden var det lite lugnare. Amerikanerna var ju knappast närvarande här i Östersjön, men inte alls närvarande i Östersjöområdet. Ryssarna visserligen, men det var inte ett så att säga, huvudområde, prioriterat område. Kalla kriget. Nu, på grund av Ukraina-kriget, på grund av att balter och polacker har blivit rädda för ryskt beteende och de har historiska psykologiska skäl för att vara rädda för ryssarna. Vi har inte det, men de har det. Och då, därför har de begärt mera militärhjälp av NATO som då har flyttat fram förband till Polen och Baltikum.
Och det reagerar ryssarna på, röstar upp Kaliningrad och så vidare. Och så kommer amerikanerna här och ska hjälpa till. Och det leder till att den här konfrontationen som jag talat om hela tiden har då flyttat sig närmare Sverige. Så vi har alltså ett lite besvärligare säkerhetsläge. Ja, det ska man vara medveten om. Och då är den stora frågan, vad ska vi göra i det här lite besvärligare säkerhetsläget? Jag tycker det är givet att vi som då rustade ner det svenska försvaret alldeles för mycket bör rusta upp det till den nivå det hade tidigare. Jag tycker man ska använda en värnplikt. Det har många positiva fördelar. Det är en naturlig åtgärd. Men sen då man kommer till hotbilden, vad är det för hot mot Sverige? Ja. Och då finns det teoretiskt sett två hot. Det ena är då som man talar mycket om, att Ryssland skulle rikta något angrepp. Isolerat, oprovocerat så att säga. Antingen mot balterna, eller mot Polen, eller mot Sverige, Finland eller till och med mot Sverige. Och jag säger att det är helt osannolikt. Och det är inte prejudikat, det här inbördeskriget som jag kallar mellan ryssar och ukrainare, det är inget prejudikat för att Ryssland skulle anfalla en stat som är medlem av NATO eller av EU, för det skulle leda till det totala kriget med amerikanska annan inblandning. Det skulle ryssarna förlora. Ryssland har inget behov. Man har inget behov av mera territorium eller baser och så vidare. Det här Ukraina är en annan sak. Jag tror inte på detta isolerade angrepp på Sverige. Vad är det då som kan hota Sverige? Ja, det är om de här spänningarna, militärpolitiska konfrontationerna mellan Ryssland, USA och NATO blir ännu värre. Och på grund av orsaker som till exempel det som ledde fram till första världskriget, någon incident, någon trycker på fel knapp och skjuter ner fler flygplan och ena leder till andra, så blir det ett allmänt stormaktskrig i Europa. Då blir Sverige inblandad, och då vare sig vi är med i NATO eller icke, så går det illa för Sverige. Vad bör vi då sikta på? Jo, att vi ska hjälpa tillsammans med andra länder och andra också försöka minska risken för detta nya stormaktskrig, världskrig i Europa. Se till att amerikaner och ryssar talar med varandra, att de här gamla nedrustningsavtalen kommer igång igen, förtroendeskapande åtgärder, själv förbättra vårt förhållande. Det bör vi göra. Så att jag tycker att NATO-medlemskap för Sverige är en felaktig åtgärd. Skulle vi bli medlemmar av NATO, och Finland har redan bestämt sig, då blir Sverige och Finland frontstater här mot Ryssland. Och det gör ju då att eftersom nu motsättningarna är så hårda mellan NATO och Ryssland, så kommer Ryssland betrakta oss som fiendestater. Och då kan man tänka på en annan sak, alltså Ryssland har utsatts för många krig och själv kämpat många krig under århundradens lopp. Men flera av de krigen har varit på ryskt territorium. Mongolerna erövrade större delen av Ryssland på 1200-talet. Sen hade vi litauer, polacker och svenskar på 1400-1500-talet som slogs och försökte ta Moskva. Och sen hade vi Napoleon på 1800-talet och så hade vi Hitler och kompani på 1900-talet. Och det finns, har jag noterat sedan flera decennier, en beslutsamhet på rysk sida. Vi vill inte ha krig med västmakterna eller sånt. Vi har haft några krig på ryskt territorium. Men blir det ett krig som vi inte vill ha, då ska den inte utkämpas på ryskt territorium. Då ska den vara på andras territorium. Det ryska territoriet har blivit tillräckligt. Va? Därför har ryssarna ett mycket framskjutet försvar. Och det gör att om det blir ett krig, så kommer de, när de känner att, så att säga, deras existens står på spel, så kommer de slå till snabbt och tidigt. Så att jag menar att ett svenskt inträde i NATO betyder att den här spänningsnivån kommer att öka här uppe i Norden. Den har varit låg tidigare, den kommer att öka. Jag tror inte alls att ryssarna kommer att sätta igång och bomba eller ens försöka slå ut svenska elsystemet bara för att vi går in, eller mellan att vi skickar in en ansökan till sig. Jag tror inte alls på det där. Men det förändrar hela lägesbilden permanent. Det gör att riskerna ökar. Jag tycker alltså att det är ett dåligt beslut. Det är det ena. Det andra är om man ska ta ett sådant beslut som ändrar i grunden den utrikespolitik vi har fört sedan 1812, alltså mer än 200 år. Och vi har klarat oss ganska bra. Det har inte varit bara den här neutralitetspolitiken, utan det är vårt, att vi ligger här, stort territorium, rätt hyfsat försvar,
diplomatisk skicklighet, lite tur och rena med det andra och lämpliga eftergifter då och då. Men vi har klarat oss ganska bra. Och vi har klarat oss bra även gentemot sådana ryska diktatorer som Hitler och Stalin. Och även när det har hänt saker i Ungern och Tjeckoslovakien och Vietnam och det, vi har klarat oss ganska bra. Om vi nu ska ge upp hela den politiken, går man in i NATO, då ändras politiken för all framtid. Man går inte ut ur, in och ut ur NATO som man byter skjorta. Man kan gå ur EU, det gjorde engelsmännen, men inget land har gått ut ur NATO, då är vi där. Så då ändrar man det i grunden. Därför bör man då tänka igenom det här ordentligt. När vi skulle gå in i EU, det diskuterade vi i 30 år, från 1961 till 1991, när vi skulle gå in eller inte gå in i euron. Det diskuterade vi åtminstone i 3 år innan vi tog det beslutet, eller icke-beslutet. Och att nu på 2 månader hafsa igenom det här, bara för att den känslomässiga stormen i Ukraina, det tycker jag är totalt felaktigt. Utan det normala är då att man diskuterar det här nu och sen bestämmer sig för en folkomröstning som inte kan äga rum nu i vår, som inte bör sammanfalla med valet, utan borde i så fall bli någon gång så här, i november till mars nästa år någon gång då. Och då säger politikerna, ja, det här är så komplicerat, folk förstår inte, men svenska folket är inte, står inte bara av idioter så att säga, utan folk kan redan mycket och kommer att kunna lära sig ännu, eller förstå ännu mer under den här så att säga, tiden fram till en folkomröstning. Och NATO-frågan är inte mer komplicerad än EU-frågan, snarare tvärsom skulle jag vilja säga. Och det här med att det finns hemligheter som man inte kan diskutera i en folkomröstning också bara larv. Det är den principiella frågan, inte om vi ska få del i den roboten, hemliga roboten från amerikanerna. Det är inte det som är folkomröstningsfrågan. Så jag tycker här är man ute på helt felaktiga boliner. Och det är någonting som Sverige som land förmodligen kommer att ångra framöver om man tar ett förhastat beslut. Finnarna tar sitt beslut. Jag får lägga till några ord om det, för det är ganska intressant. Varför då finnarna? Ja, de har en annan historia. Den har sin långa gräns med ryssarna, 130 mil. Det är en sak. De har sin historiska erfarenhet av vinterkriget. Då ville ryssarna också ha ett skyddsområde längs sin gräns, precis som nu nere i Ukraina. Och det är en traumatisk erfarenhet för finnarna. Och det tredje är att Finland sedan ungefär 1720-talet och fram till 1990 har levt under, ska vi säga, ja, på franska heter det tutelage, alltså andra makter har försökt styra över Finland. Svenskarna var ju en överhet och vi struntade i stort sett i finska befolkningen under 1700-talet. Och sen tog ryssarna över. Och det var, ja, i början var det hårt och så blev det lite mildare och slutet på 1800-talet blev det hårt. Och sen hade man sina 3 krig med ryssarna under 1900-talet. Och sen hade man VSB-pakten och politiska påtryckningar. Så det finns då det finska folket en väldigt stark känsla då när Sovjetunionen bröt samman att nu ska vi flytta Finland politiskt från öst till väst. Va? Så Finland gick då raka vägen in i EU. De gick in i euron, vi gjorde inte detta. När jag försökte sälja JAS-flygplan till dem första gången, det blev det nej, vi köpte de amerikanska F-18. Och när vi sen försökte igen sälja JAS-en till dem för 2 år sedan blev det igen amerikanska stridsflygplan och nu ska de in i NATO. Sverige har en helt annan situation. Vi har inte haft någon vinterkrig med ryssarna. Vi har inte haft dessa så att säga, utländska påtryckningar på Sverige som gjort att vi behöver flytta på oss. Så Finland går sin väg. Jag tror inte att det är ett riktigt beslut, men jag kan förstå så att säga, de psykologiska och historiska orsakerna till den. Det finns ingen anledning att Sverige är en sån här fundamental fråga bara för att Finland gör det från sina utgångspunkter att Sverige då ska lägga om sin politik som har varit fördel för oss och nu kommer förmodligen leda till stora nackdelar för oss. Det är det jag har sagt i NATO-frågan. Innan vi går in på de här frågorna så vill jag bara säga att jag minns ju folkomröstningen om kärnkraft 1980. Och kärnkraftsfolkomröstningen
var ju komplicerad rent tekniskt. Men det var också andra frågor. Hur mycket energi behöver vi? Vilken typ av energi vi behöver ha? Vad ska den användas till? Efter folkomröstningen så skapades ju en legitimitet för beslutet. Och svenska folket kunde väldigt mycket mer. Inte bara kärnkraft för eller emot, utan överhuvudtaget om energi. Alltså folkomröstningen hade en enormt folkbildande effekt. Det som är stötande tycker jag, det är när man får höra olika statsråd gå ut och säga att det här är för svårt. Det här är för komplicerat. Att titta på alla vi som sitter här. Alltså, vi diskuterar allting. Vi har gått tillbaka till 1100-talet när vi har diskuterat Ukraina. Vi har pratat om första världskriget, vi har pratat om andra världskriget. Vi har pratat om allt. Att säga, till exempel, vi kan utsättas för påverkanskampanjer. Men i så fall är ju det ett argument för att ställa in valet. Om vi inte kan ha en folkomröstning om NATO på grund av att det finns påverkanskampanjer, då bör vi för det första rusta upp vårt försvar mot påverkanskampanjer. Men i så fall kan vi ju, det är också ett argument för mot fria val. Alltså, det håller inte att fatta ett oåterkalleligt beslut genom att säga att folket är för dumt, för det är det som sägs. Och påverkanskampanjer, då kan vi lägga ner valet. En sak man kan lägga till är naturligtvis att vi säger då att det är vi i Sverige som bestämmer vår säkerhetspolitik, säger vi sådär lite högtidligt och fint. Det har gett oss med hänsyn till omständigheterna. Men då är det lite knasigt om vi då ska låta en person, herr Putin, som nu är 69,5 år, och vars ställning blir försvagad och som säkert, tror jag, kommer att sitta högst 2 år till. Ska den personen i sin politik få ändra just på Sveriges säkerhetspolitik som har klarat sig här de här 200 åren mot andra krigsfall och diktatorer? Det är inte heller logiskt, så att säga. Ett känslomässigt beslut nu och beslut som är svåra beslut bör inte tas bara som känslomässigt. Så det finns mycket att ifrågasätta. Har du några frågor som kommit in där? Jag har till ett helt batteri frågor här. Det kommer vara svårt att hinna med alla frågor som jag tänkt att runda av här senast vid 15:30. Men jag har ett antal, som tur är, frågorna, de rör sig kring samma ämne. Så vi har 3 stycken frågor här som alla ligger kring frågan om NATO. De går att läsa, så vi kan faktiskt få lappan här. Men det första är från en Gunvor Nordin här. Vad händer med Sverige och Finland om vi går med i NATO? Tar Putin till kärnvapen? Sen har vi en fråga från Göran Sandberg. Är det rimligt att Sverige ska vara beroende av Finland för att fatta beslut om att bli medlem i NATO? Och då finns det en fråga som ligger i linje med det här, så från en Thomas. Varför påstår vissa att Sverige måste gå med i NATO om Finland gör det, som om det var en naturlag? Får jag försöka svara på det? Alltså ryska åtgärden, det är klart att ryssarna vill inte att Sverige och Finland går med i NATO. De är redan naturligtvis väldigt missnöjda med att Sverige har ett sådant långtgående samarbete med NATO och USA som vi har fått här under senaste året, den här Hultqvist-linjen. Därför att i botten finns den här svåra konfrontationen mellan öst och väst, mellan USA och NATO och Ryssland, där NATO betraktar Ryssland som ett fiendeland och Ryssland motsvarande USA. Och även om det har varit detantperioder så har alltså hela tiden planeringen i det amerikanska militära etablissemanget har varit för ett eventuellt krig med Ryssland, och ryssarna har planerat för att de kan hamna i ett krig med ryssarna.
Och då är det, tycker ryssarna att det är obehagligt här att amerikanerna kommer närmare deras gräns med baser och övningar och fartyg och flygplan och så vidare. Så det finns ett starkt missnöje och de har talat om det och hotat med åtgärder. De åtgärder som de kommer att vidta säkerligen, det är att stärka sina militära förband på sin ryska sida i Kaliningrad och i västra Ryssland, mera missilbaser, mera flygbaser och så vidare, bättre luftvärn och så. Det kommer de säkert göra och de kommer säkert att sitta där, de här stabsöverstarna, och säga om det nu blir ett krig i Europa, då ska vi se till att våra missiler träffar dem och de punkterna där det finns svenska och amerikanska baser och NATO-baser på svenskt om i händelse av ett riktigt krig. Det tror jag visst att de kommer att göra. Och de kommer att uttala sig hotfullt och sådär. Men jag tror inte att de sätter igång någonting om det inte blir så att säga ett riktigt krig. Jag tror inte bara för att de är förbannade på att Sverige och Finland går in i NATO att de då sätter igång några krigshandlingar. Jag tror inte alls. Jag tror inte ens att det, som jag sa tidigare, blir några stora cyberattacker. Jag tror att det ingår snarare i den här svenska debatten, propagandadebatten, varför det måste gå så fort och vi måste ha försäkringar med andra länder. Sen det här med Sverige och Finland. Ja, ska Sverige bry sig om Finland? Det är klart vi ska göra. Alltså, Finland var en del av Sverige, vi har varit alliansfria tillsammans under en väldigt lång period. Vi ligger i samma region. Så vad finnarna gör har betydelse för oss och vad vi gör har betydelse för finnarna. Det har det. Och det är önskvärt att vi har samma politik. Det var önskvärt att vi har samma alliansfria politik. Det var önskvärt att vi bägge gick in i EU. Och ur finsk synpunkt så är det definitivt önskvärt att även när de har ju bestämt sig för att gå in i NATO, så är det finsk synpunkt till fördel för dem att även Sverige går med. Det är det. Frågan är då, ska vi då bara för att de vill detta, är det till nakt? Om de då går in, hur påverkar det oss? Ja, är man cynisk och tror på att det finns ett slags ryskt hot i någon bemärkelse, det finns det som Ryssland är stormakten här, så blir det ju inte sämre för oss om Finland är med i NATO och vi inte. För då leder det ju till att NATO ändå får ägna sin planering till hur de ska skydda de här nordiska länderna, Norge, Danmark och Finland mot ryssarna. Och Sverige ligger ju mitt i och då får de skydda oss också, så att säga. Sverige utgör ju ryggraden för Norge. Så jag är inte säker på att det är en militär nackdel för oss. Utan det är snarare de som då, det finns ju ett argument här i den svenska debatten att vi ska gå in i NATO för att USA ska från svensk område kunna försvara de baltiska länderna. Men det har ju möjligen, ja det kan möjligen balterna kan tycka så och amerikanerna kan tycka så, men vi behöver inte tycka så. Utan det här försvaret av Baltikum nu ska behövas, det får ske från andra hållet. Jag ska inte gå in i en bok som är skriven av en NATO-general om ett eventuellt krig i Nordeuropa, och han struntar helt i svenska territoriet. Han utgår från att i så fall agerar NATO med sin flotta och sina flyg och via Polen och inte via Sverige och Gotland som man tror i den svenska debatten. Men vi måste ju se till, alltså grund och botten måste vi se till Sveriges intresse på samma sätt som finnarna nu, om vi nu inte går med så kommer man på finsk, där det går inte vi heller med. Utan finnarna har sina nationella skäl, jag försöker beskriva dem för att de går med. Och vi har våra nationella skäl för att vi inte ska gå med. Det är beklagligt att finnarna inte gör som vi, men alla går med oss. Och jag tror alltså inte på några svåra, antag nu att finnarna går in, vi går inte in, vi har en folkomröstning någon gång i vinter. Folkomröstning leder i demokratisk ordning till att det blir en majoritet för att vi ska gå in. Och igen, NATO som organisation och USA och alla länder vill att det ska vara ordentligt förankrat i ett land att man går in. NATO-sidan brukar tala om att det ska vara 2/3 eller 70% av befolkningen som säger nu går vi in. Man vill inte ha en situation där en riksdag, en regering i ena mandatperioden säger nu går vi in och sen efter 4 år kommer en annan regering och riksdag säger nu går vi ut. Det finns numera en utredningsklausul ur NATO, den har aldrig tillämpats.
när man vill att går man in så går man in rejält hela tiden. Och det är därför det är så viktigt med folkomröstning. Men jag tror inte alls att om det nu om ett halvår eller ett år skulle bli ett demokratiskt förankrat beslut att Sverige ska gå med. Och det beror ju också på utvecklingen av den här internationella situationen med kriget i Ukraina. Det kan ju vara bra att vänta sig hur det går. Så tror jag ju inte alls att de säger någon, ja, nej, nu, ni kunde ha gått in då i somret, nu i maj-juni, men nu får ni inte komma, tror jag inte alls. Alltså, Sverige är ju välkommet in i NATO när vi än väljer att komma, det tror jag, det är definitivt så. Vi behöver tvingas att ta ett beslut på så kort tid som några säger. Men vi påverkas av vinnarna, men vi måste göra vår egen analys. Right. Det finns några ytterligare frågor som har med NATO att göra. Jag tänker att vi kör det spåret i botten här. Vi hade en till fråga från Esa Kinnunen om Finland. Det går ju lite i samma linje. Är det rimligt att anta att Ryssland kommer att betrakta Sverige som neutralt i händelse av finskt NATO-medlemskap? Alltså svenska militära övningar med NATO och så vidare. Sen har vi kläder här. Inför krigets utbrott fanns in i det sista en fredlig diplomatisk väg i den europeiska som balans mot USA, UK, NATO versus Ryssland. Den har försvagats, men är det på sikt bättre än NATO? Jag tar det här med vi går inte in. Alltså Finland går in och vi går inte in. Det innebär att det innebär en större risk för att vara borta från det. Kommer Ryssland att betrakta sig? Ja, just det. Alltså det är intressant med det svensk-ryska förhållandet. Låt mig göra en liten digression här. Då är det så att Sverige är det land i Europa som har de äldsta kontakterna, eller svenska folket, det fanns ju ingen nation då. Men svenska folket är det folk i Europa som har de äldsta kontakterna med ryssarna. Det började faktiskt med de här vikingarna, Rurik och kompani, 750-talet. Grundade den första ryska staden, Staraja Ladoga, 753. Sen krigade vi lite med Novgorod på 1200-talet. Var lite fredligare då på 1300-1400-talet. 1500-talet slogs vi. 1600-talet hade vi bra relationer. Då var vi jämstarka. Från Fredrikstorp och 1618 fram till Närva. Kungarna och tsarerna skickade lite elaka brev till den, men vi hade bra relation. 1700-talet hade vi krig. Karl XII först och sen två helt meningslösa krig under den gustavianska perioden. Anfallskrig, svenska revanschkrig. 1840-1880-talet. Och sen hade vi ett bra 1800-tal från 1812 till 1917. En bra relation med ryssarna. Sen 1900-talet gått lite upp och ner. Lite handel, 24 och sådär. Tacksamhet efter andra världskriget. Och sen hade vi då Katalina och Wallenberg och allt det där vid påskränkningar. Och så hade vi utmärkta relationer från 1988 till 2006. Och sen har jag dåliga relationer. Så det har gått lite upp och ner. Och den ryska bilden av Sverige under de här århundradena har i stort sett varit positiv. Ligger här uppe i Norden, samma typ av tänkesätt. Inte med en militärallians, kvalificerad industri, avancerad välfärdsstat. Mycket man kan lära om en positiv Sverige. Den håller nu på att förändras en några år på grund av den här svenska politiken, det här med att bjuda in NATO och värdland och allt det där. Alltså de betraktar oss mer, eller säger sig så på Ryssland att om det blir ett krig så kommer Sverige vara på andra sidan, så att säga. Den föreställningen finns nog redan på rysk sida idag, skulle jag säga. På grund av den där politiska förändringen jag nämnde förut. Men det innebär inte att man då, så att säga, isolerat kommer att sätta igång med ett angrepp med Sverige, tror jag inte alls. Sen hade vi den andra frågan, det var Det var om den europeiska. Ja, ett europeiskt alternativ. Man talar ju lite om det. Det finns då en klausul i det senaste EU-fördraget, 42.7. Den här europeiska solidaritetsklausulen. Som säger att alla EUs medlemsstater, 27 stycken, de ska bistå varandra i händelse av krig och konflikt. Och säger man att det är särskilda regler för de neutrala länderna och särskilda regler för NATO-staterna. Men vi har alltså en skyldighet om en katastrof, en tsunami eller ett krig eller någonting.
drabbar en EU-medlemsstat så ska vi försöka hjälpa dem. Det står inte att man ska skicka trupp till dem, man talar inte om militär, man kan hjälpa på olika sätt, men man ska hjälpa till. Och då är det frågan är att om vi nu råkar i ofärd, får vi hjälp eller kommer vi sett att få? Alltså om ryssarna eller kineserna plötsligt skulle angripa Sverige, vi kommer säkert få massor med hjälp, militär hjälp från de andra EUs medlemsstater. Men det är inte en lika stark garanti som den som finns i NATO-fördraget, artikel 5 i NATO-fördraget. Är det rimligt att tänka sig, det är väl frågan, att man skulle ha en helt europeisk säkerhetsstruktur som skilde sig från, ska jag säga, den USA-dominerade NATO? Det tror jag inte. Jag tror att det här så kallade transatlantiska länken då med britterna och i synnerhet med de här östeuropeerna, balterna och polackerna, de tror ju mer på USA än de tror på EU. Så jag tror nog den kommer att vara kvar, alltså den här så kallade transatlantiska länken. Man kan inte bygga upp, vilket fransmän ibland, Macron talar om det, vi ska ha en särskilt europeisk försvarsidentitet. Jag tror inte det, vi kommer att se det i närtiden, närmaste 10-20 år. Right. Vi hoppar till en del frågor som berör bakgrunden till krig, kan man säga. Vi har först då här, enligt Örjan Berner lovade västvärlden Ryssland att man inte skulle utvidga NATO efter enat Tyskland blev medlem i NATO. Men Ryssland tog ett skriftligt avtal på detta efter. Hade utvecklingen kunnat bli annorlunda om det var en skriftlig överenskommelse? Sen har vi från en Ivan som inte är ryss, har betonat. Med tanke på Kubakrisen 1962, är det inte rimligt att Ryssland inte vill ha NATOs militärbaser i nära anslutning till sin gräns? Är det en rättvis jämförelse? Och sen har vi den här. Finns det någon rörelse i Ryssland för att Ryssland ska återta eller erövra länder som tidigare ingått i Sovjet eller ryska tsaren? Jag kan försöka svara snabbt på det där. För det första det här med NATOs utvidgning, där är det faktiskt så att det var ju mycket överläggningar mellan de ryska eller sovjetiska ledarna, Gorbatjov och Sjevardnadze och kompani på ena sidan och västmakternas ledare då i slutet på 80-talet, 89-91. Och den stora frågan var naturligtvis Tysklands fråga, som var delad, Tyskland skulle då förenas. Och då var det första ryska budet, ja då ska det bli ett neutralt Tyskland, den här enade Tyskland. Då sa Kohl och även Westmark, nej det blir det faktiskt inte. Vi är med i NATO och vi kommer att stanna i NATO. Och då försökte, Gorbatjov sa det själv, ja man, det är svårt att tänka sig att Västtyskland, ena halvan av landet är med i NATO och inte andra halvan. Och man diskuterade att det skulle vara begränsningar för NATOs närvaro i Östtyskland, det fick man släppa. Så då blev man överens om att hela det förenade Tyskland ska få vara kvar i NATO. Men sen kom då frågan om utvidgningen där och den diskuterades. Och jag har läst samtalsuppteckningarna från de överläggningar som var mellan då Gorbatjov och Kohl och hans utrikesminister Genscher och med Bush och hans utrikesminister Baker och så vidare. Och jag har talat med engelska och brittiska kollegor som var med i samtalen med brittiska premiärminister Major. Och det är helt klart att man från västmarknads sida sa nej. Det finns inga tankar på att utvidga NATO öster om Oder-Neisse. Not an inch, som Baker sa i samtalet med Gorbatjov. Det sa så. Och ryssarna blev övertygade och västledarna menade, de menade verkligen att skulle inte utvidgas. Vad har då hänt efteråt? Ja, dels har det kom då fram ett förslag då, 93, att man skulle ha något annat som man kallar partnerskap för fred. Jag var med och säga ja till detta i Washington. Och det var att alla skulle få hjälp, att även de centralasiatiska staterna som var en del av Sovjeten skulle få hjälp att modernisera sin krigsmakt och bli ha demokratiska försvar. Det såg man då som ett alternativ. Men 94 så bestämde ju Clinton mycket av inrikespolitiska skäl och på grund av påtryckningar från polacker och balter när det ska bli en utvidgning. Och hur har man då kunnat förklara det på Västmarks sida? Ja, verkligheten har förändrat sig. Så man har förklarat det som ryssarna tycker är ett löfte. Verkligheten har förändrat sig.
Och på rysk sida så utsattes då Gorbatjov efter några år för mycket stark kritik från sina kommunistiska motståndare i Sovjet. Varför såg han inte till att få detta i form av ett skriftligt avtal? Men det var inte så när ledarna talade med varandra. Man kom överens om det här, om Tysklands återförening. Och för Gorbatjov, för honom var det väldigt viktigt att ha en bra relation till västmakten, för ekonomisk hjälp och få hjälp att finansiera tillbakadragandet av sovjetiska trupper och så vidare. Så att det stämmer alltså, den första frågan. Det här andra var gällt, så skrev ner det, baser skrev jag som svar. Vad var frågan här? Precis. Ja. Där finns det, för några år sedan såg jag en väldigt rolig skämtteckning som någon hade gjort, en afrikansk fredsvän var det. Där såg man en karta som visade hela det stora Ryssland. Och sen runt hela Ryssland fanns det amerikanska baser. Och så stod det i överskriften: "Åh, oh, det blir krig, Ryssland kommer närmare de amerikanska baserna." Men alltså det är så att de här militära baserna ligger ju kring Ryssland, de ligger inte kring USA. Och USA tyckte inte om det här med Kuba, de tyckte inte om när det var lite revolutionärer i Nicaragua och i Venezuela och Honduras och så vidare, va? Salvador. Så att det stämmer att världen är inte rättvis, politiken är inte rättvis. Sen hade vi den sista, var, jag har för dålig handstil så jag kan inte läsa min egen handstil. Ja, alltså det är intressant det här med imperium. Va? Sovjetunionen var ett imperium. Ett imperium är en makt som undan för undan lägger under sig fler och fler områden och stater. Och i Rysslands fall är det ju så att landet har vuxit på det sättet. Och det har också berott på att inte Ryssland aldrig haft några, vi inte haft fullständiga naturliga gränser. Va? Man har en naturlig gräns uppe i Ishavet, sen är det bara Nordpolen. Och man har en viss gräns i de här kaukasiska bergen, men annars är det ju bara slättland. Alltså slättland ända bort till Stilla havet, ja, man utvidgar sig ända till Stilla havet. Och sen har du då mot de här centralasiatiska stäpperna, okej, man utvidgar sig dit. Och sen har man då den här frågan om den här europeiska stäppen, och där är vi hela tiden. Invasionen av Ryssland har ju kommit via de här stäpplandet från dess. Har ryssarna då, finns det ryssar som nu tänker i form, efter att Sovjetunionen kollapsade, i form av ytterligare eller en ny expansion? Jag tror inte det, det är inte mitt intryck. Alltså redan på Sovjettiden, när det känns som över 60-talet, så var inställningen ryssar, balterna som ingick i Sovjet, de var på något sätt på andra sidan staketen. De var inte slaver, de hade varit självständiga stater, de tyckte inte riktigt om ryssarna. Även de, redan då var de annorlunda. Och nu ännu mer, Jeltsin har sagt det på sin tid. Ja, nej, det är annorlunda. Nu är de med i EU och NATO. Och det finns inget behov, ryssarna har inget territoriellt behov. De hade ett visst behov att skeppa ut sin olja via Baltikum. De har ju byggt nya oljeterminaler i Finska viken. De har inget territoriellt ekonomiskt behov. Och då finns det då stora minoriteter av ryssar, 30-50% i Estland och Lettland. Men de vill ju hellre leva i Estland och Lettland, även om de diskrimineras där och inte får fullt medborgarskap. Men de får ändå en slags resehandling som gör att de kan resa fritt inom Schengen. Och de har en bättre levnadsstandard i Baltikum, dessa ryssar, än de skulle ha i Ryssland. Va? Så ryssarna i Baltikum har det bättre än ryssarna i Ukraina, om man tar det där etniska. Så jag tror inte det finns något intresse. Det finns naturligtvis vissa konservativa tänkare och filosofer som någon har till och med talat om Finland och har talat om Kazakstan, men jag ser inte detta, det är inte, det är ingen realism i detta. Okej. Det börjar vara svårare att slänga ihop frågorna i någorlunda logiska saker, så vi tar bara. Det finns en del, det är en fortsättning här på, hade du en fråga? Ja, jo, jag tänkte så här. Det är alltid tråkigt när folk börjar gå en och en. Så att jag tror att vi ska försöka hålla en sluttid. Och nu är klockan 2:03. 2:03. Jag
jag föreslår att sluttiden för ett år, så vi slutar tillsammans på ett värdigt sätt, det blir klockan 14:15. Och då ber jag er allihop sitta kvar till 14:15. Och då så föreslår jag att de frågor som du nu ställer blir de sista frågorna. Och sen så ägnar ni några minuter åt att runda av det här. Så vi, kan, vi gör så. Ja. För att just det här avtrappandet. Ja, då kan vi kan börja med den här frågan då, från en Alexander Pachi. Trycket idag går också mot Kina, Taiwan från USA. Det leder till att Kina och Ryssland blir naturliga kompisar. Ryska resurser till Kina. Din syn på det. Okay. Sen kan vi ta den här. Kan man närma ukrainska till krigets slut genom att påverka vanliga ryska folket? Talade de inte till Putin på något sätt. Sen tar vi två stycken från helt annan vinkel. Att namnge Ingmar Bergman, Astrid Lindgren och Inga Kampen som nazister och Rysslands propaganda uppnå. Sen har vi, hur upplever du att den cancel culture kommer att påverka relationen på lång sikt med Ryssland? Vad är din syn på att många slutar konsumera rysk kultur? Okej, okay. Bra fråga. Rysk-kinesiska relationerna, förhållandet. Det har gått upp och ner, va? När jag tjänstgjorde i Kina på 70-talet var det väldigt spända relationer. Man bråkade om områden i Sibirien som kineserna ansåg att ryssarna hade tagit från dem. Och man hade till och med fick ett krig 1969 med ostod i floden. Det var till och med så att Sovjetunionen hotade Kina med kärnvapen. Så det var det här två världens två största länder med världens längsta gräns. Där har det varit en fantastisk framgångssaga. Det började redan Brezhnev någon gång 78, förföljdes av Gorbachev och sen av Jeltsin och Putin. De här två makterna har löst alla sina bilaterala andra problem. Längs gränsen, frågan om kärnvapen och så vidare. Frågan om att kineserna skulle flytta in och ta över Sibirien. Man har löst de problemen. Man har uppnått. Man har ökat handeln fantastiskt, det var 20-30 miljarder dollar om året då för 10-15 år sedan. Nu är det 230 miljarder dollar. Det finns för närvarande ett stort personligt förtroende mellan Putin och presidenten Xi Jinping. Man behöver varandra. Kina behöver ryska råvaror. Ryssarna behöver kinesiska konsumtionsvaror och viss teknik. Och man har då en gemensam motståndare eller i alla fall opponent i form av USA. Så att det är mer än ett resonemangsäktenskap. Det är lite djupare och det kommer nog att hålla länge till. Och Kina har ju stött ryssarna i Ukraina-konflikten och kineserna skulle stödja ryssarna skulle ställa kineserna i fråga om Taiwan. Men det är Kina som ekonomiskt och politiskt nu har blivit storebror. Och det är lite känsligt. Ryssarna anser sig ju lite kulturellt överlägsna. Bägge anser sig vara kulturellt överlägsna. Men Kina har då har blivit en större makt än Ryssland. Jag tror nog det kommer hålla. Det här kriget, Ukraina-kriget, jag vill säga att det är impopulärt i Ryssland. Det är impopulärt. Vanliga ryssar är fredliga, det finns naturligtvis en patriotism och det är en väldig propaganda. Så senast igår såg jag från de här ryska tv-kanalerna, det är en väldig krigspropaganda. Och det är klart att den äldre generationen, de säger president Putin har alltid rätt. Och Putin spelar ju med de här starka känslorna av den ryska befolkningen vad gäller minnena från den här segern. Nazismen finns hela medierna att väcka detta. Men kriget är impopulärt. Ja, men visar då opinionsundersökningen visar att stödet är stort för Putin. Ja, när någon ringer och frågar, jag har stöd för vår presidents politik. Då är det nog bäst man svarar ja eller jo, visst, jag stöder presidenten. Men jag skulle säga att det är inte populärt krig. Och det är i synnerhet den yngre generationen. Det är ju massor med folk som har lämnat
Jag såg en siffra idag, jag tror inte det stämmer riktigt. Man säger att det är 200 000 som har lämnat i form av en brain drain. Men det här var en siffra på upp till 4 miljoner tror jag att det stämmer. Kriget är impopulärt. Och detta har naturligtvis en viss betydelse på, ska vi säga, den ryska ledningen. Det är inte så att det blir en revolution eller folkstorm som tvingar Putin att sluta kriget. Jag tror inte det slutar på det sättet. Då är det snarare så att några av de här, ska vi säga, generalerna i säkerhetstjänsten som också känner ett ansvar för Rysslands framtid och Rysslands rykte, de ingriper. Jag tror inte på oligarkerna och jag tror inte folket kan göra det. Men detta folkliga missnöje är ändå en bit i, så att säga, opinionen i Ryssland. Sen var det den tredje, ja, den här äckliga kampanjen, eller de här affischerna som sattes upp, som beskyllde då Kamprad och Astrid Lindgren och Ingmar Bergman för nazister. Oerhört äckligt, tycker jag. Oresonligt äckligt att sätta upp det kring ambassaden och sånt. Och jag vet inte vilken tokstolle till rysk man hittar på det. Jag tror inte Putin har gett order om det. Men det visar ju igen hur känslomässigt hela konflikten är naturligtvis. Och ryssarna observerar ju den här ambassaden de har här i Sverige. Den skickar ju hem till Moskva alla dessa opinionsyttringar i Sverige för Ukraina, mot Ryssland, alla fördömer och så vidare. Och verkar önska att Putin ska dö så fort som möjligt och så vidare. Och alltså, det finns ju känslomässiga relationer. Jag tycker det är obehagligt, den här affischhistorien tycker jag är obehagligt. Ja. Ja, cancerkulturen, ja, det tycker jag är väldigt trist, eftersom jag nu har ägnat mig åt rysk kultur här i 60-decennier eller något sånt där. Och jag tycker att det var negativt. Jag ser bara negativt i det här att man ska, dirigenten Gergiev ska inte få spela, Netrebko ska inte få sjunga, ryska idrottsmän ska inte få delta och så vidare. Jag tycker det är fel. Alltså, under sovjettiden hade vi ett utbyte hela tiden. Och sovjettiden var en riktig diktatur. Det var en diktatur. Man sköt människor med nackskott och det ena med andra. Satte dem i läger. Och då hade vi utbyte med rysk kultur och rysk idrott. Och nu ska man göra det. Det är negativt och det är skadligt och det är dumt och det är barnsligt. Och leder till ömsesidig bitterhet och löser inte någon Ukraina-konflikt på något sätt. Jag är total motståndare till detta. Och det här Arla skulle dra in någonting som heter rysk kefir eller rysk, vad heter det? Ja. Det tog hon tillbaka och säger, men nej, jag är dumt, bara dumt alltså. Gurser då så fortsätter radions P2. Fortsätter att spela musik av ryska kompositörer och ryska musiker. Det är faktiskt bra. Det kan man fortfarande lyssna på. Det är klockan 5 över. Frågan om vi ska ta någon fråga till. Eller om det ska till en annan. Är det någon bra fråga kan du ta den sista frågan? Ja. Jag skulle kunna ställa en sån fråga för. Ja. Vi har pratat om den här cancelkulturen och någonting som jag tycker är oerhört skrämmande, eftersom vi har folk och vi har regimer, vi har ledare, vi har befolkningar. Och jag vet inte hur många som med mig blev väldigt skrämd när Cardiff, deras filharmonikerorkester, skulle ställa in verk av Tchaikovsky. Eller när i kulturlandet Italien så skulle man ställa i Milano, ett universitet i Milano, så skulle man ställa in undervisning i litteraturvetenskap om Dostojevskij. Och i svensk radio så säger man inte att ryssarna har blivit uteslutna ur fotbolls-VM, utan utslängda. Alltså det finns en erodering av respekten
både för det ryska folket och för den ryska kulturen och för den ryska historien. Och det som är så paradoxalt, det var att under Sovjetunionen, jag har en skiva från 1957, en CD, och där går man igenom alla stora händelser från 1957, och som du säger, Sovjetunionen var en full diktatur. Men där så uttrycks det en enorm beundran för Sovjet på grund av att man var först i rymden. Det uttrycks en enorm beundran för de sovjetiska, vad heter det, hockeyspelarna. Det gick att kombinera saker. Jag vet inte om det berodde på att det var min pappas generation som kände en så stor tacksamhet mot Sovjetunionen, för att Sovjetunionen var den huvudsakliga kraften som besegrade Nazi-Tyskland, och att det skapade en annan balans i samhället. För att min pappa och hans generation, de var inne under de båda beredskapsåren, och de hade en kritik mot Stalin och regimen, men de hade en oerhört tacksamhet på grund av att man besegrade Nazi-Tyskland. Och det här fanns ett sorts ankare i samhället, att man kunde göra skillnad mellan regimen och befolkningen. Det som skrämmer mig nu, det är att det verkar eroderas till en allmän förakt för Ryssland, inte bara Putin och regimen, utan befolkningen, historien, kulturen. Och det här är ju oerhört farligt. Därför att om det där sker parallellt med att det inte sker en nedtrappning på slagfälten, ja, då minskar ju motståndet. Och jag har en liten twist på det här. Den ekonom, man sa när jag växte upp, att när, ni vet, Kina och Sovjet blev ju ovänner. Och då sa man så här: när Sovjet skäller på Albanien, då menar man Peking. Men man sa inte Peking, man sa inte Mao, man skäller på Albanien. Det var ett uttryck. När Sovjet kritiserar Albanien, så är det egentligen Kina man är ute efter. Det jag undrar är, det här brutala ekonomiska och kulturella och idrottsliga kriget mot Ryssland. Finns det ett element i att USA vill skrämma Kina med att slå till så här hårt? Det vet jag inte. Alltså, det finns ju en amerikansk paranoia beträffande Kina också. Nu jag är inte den som tror på att det blir ett världskrig mellan USA och Kina. Men det är också så att jag har inte heller uppfattningen att Kina är inte en imperiemakt. Alltså, Kina är ett mycket nationalistiskt land, men kineserna är bara intresserade av Kina. Resten är bara barbarer, så att säga. De har inget intresse av att lägga under sig andra territorier. De vill naturligtvis att små länder omkring Kina ska bygga lite för den kinesiska kejsaren eller presidenten. Så jag tycker det är överdrivet lite med en viss diskussion i USA om att Kina blir oundviklig konfrontation mellan Kina och USA. Då finns då problemet med Taiwan. Det är ett konkret problem naturligtvis. Och hur det ska lösas, det vet vi inte, hoppas det löses på fredlig väg. Nej, jag tror inte riktigt det här. Men vad du säger, det är naturligtvis helt riktigt det här med den här oresonliga kampanjen mot allt ryskan. Den här känslostarmstormen mot ryska. Det som då är lite egendomligt, eller ja, alltså, utgångspunkten är att det finns ingen rättvisa i världen. Det finns ingen rättvisa i politiken. Det finns ingen rättvisa mellan människor. Livet är som det är, så att säga. Men efter att konstatera det kan man då tycka att det är lite märkligt.
att när amerikanerna då krigade i Vietnam, eller ännu mer när de då anföll Irak 2003, rena angreppskriget och slog igenom en miljon iraker. Var det ingen människa som föreslog att det skulle införas några sanktioner mot USA? Sån här ekonomisk krigföring mot USA? Ännu mindre var det någon som sa att nu ska vi blockera någon amerikansk idrottsman eller kulturperson. Noll alltså. Ryssarna tänker då att det är lite märkligt, de tycker orättvist, men som sagt orättvisan är en del av världspolitiken, men det är i alla fall lite märkligt att just mot USA, alltså det finns väldigt starka känslomässiga krafter, det finns ju på svensk sida, jag talade ju lite här om att relationer med Ryssland har gått lite upp och ner, och historiskt har den ryska synen på Sverige varit så mera positivt historiskt än vad den svenska har varit Ryssland. Och det förklaras av att vi förlorade vid Poltava. Det var ryssarna som tog Wallenberg och det var deras ubåtar som var här. Så att det finns en botten av en antiryskhet hos många svenskar. Och det var ryssarna som brände våra herrgårdar 1719-20. Och på amerikansk sida så är det ju så att bortsett från så är det ett faktum att sedan då 1949 kan man väl säga, så är Sovjetunionen och Ryssland det enda land som kan förgöra Ryssland, det är USA. Det är det enda militära hotet mot Ryssland. Och i detta leder ju då till en viss fiendeskap från den amerikanska sidan mot Ryssland. Ja. Men världen är som den är, tyvärr. Jag kanske kan säga att jag har med mig 3, 4 eller 5 böcker som jag skrivit, om någon är intresserad. Så slipper jag släppa tillbaka dem på flyget imorgon. Om någon inte skulle vara intresserad. De ska du inte behöva släppa tillbaka. Det är bra. Är det någon sista utmaning du vill göra? Nej, men det är ju... Alltså, tänka efter ändå. Det är upprörande med det här kriget. Det är verkligen upprörande. Jag trodde inte. Jag stod på svensk tv på kvällen den 23 februari och frågade mig, tror du att ryssarna kommer att anfalla? Jag sa nej. Det verkade helt orimligt. Jag var inte ensam. Det finns en person som heter Nina Khrushcheva, barnbarn till Nikita Khrushcheva. Hon är professor i ryska studier vid det amerikanska universitet. Hon sa samma sak på amerikansk tv. Man kan inte tänka sig, det var orimligt. Det var så meningslöst, det var så negativt för Ryssland, men det hände. Men i alla fall, det gäller att försöka förstå historien, försöka förstå andra länder. Det finns stora kulturskillnader och sånt. Vi är väldigt, så att säga, svenskt egotrippade, egocentrerade, och amerikanerna också. Men det finns andra kulturer. Jag har bott 4 år i Kina, jag har bott 5 år i Mellanöstern. Jag har varit i länder som Nordkorea, ett land som har lidit oerhört mycket. Jag har varit i Turkmenistan, Kanada och arabvärlden och så vidare. Det gäller att man behöver inte... Det finns mycket felaktigt och negativt i vissa kulturer, men det gäller att förstå. Det finns alltid orsaker till att det är som det är. Och det kan vara lämpligt att försöka sätta sig in i det. Och även i vår egen historia, hur vi har betett oss och vad vi har gått igenom. Man kan aldrig få nog i det där att försöka förstå andra länder och andra människor. Det är ett ständigt lärande här i livet. Och det blir det här media och sin sociala media, det är alltid det där, det dramatiska. Det är människan som biter hunden och det hela tiden fram. Dramatiserar ännu mer och mer, tycker jag, om jag tänker tillbaka hur nyhetsflödet var när jag växte upp på 40- och 50-talet. Det var lugnare och mer sakligt, men nu är det hela tiden dessa känslostormar. Inte bara på ledarsidorna, vanliga journalister har sina agendor och pressar på hela tiden. Och det gäller då att inte bara stå emot, utan försöka komplettera det med som sagt andra källor, andra tidningar, andra böcker, samtal med andra människor och skaffa sig en bredare självständighet. Ska vi sluta? För att få fred i Ukraina krävs det ett samtal. Det här är en sån där ja-nej-grej som man alltid ska göra.
det Zelensky och Putin som måste träffas? Eller är det Putin och Joe Biden som ska träffas? Eller är det Zelensky, Joe Biden och Putin som ska träffas? Jag tror att det behövs egentligen först en träff mellan amerikaner och ryssar. Om det ska vara Biden och Putin vet jag inte. Biden är rätt mycket en pratmakare och Putin är väldigt speciell. Men det behövs en kontakt, en seriös kontakt mellan amerikaner och ryssar nästan först. Och därefter en färdig en rysk-ukrainsk kontakt. Tanken har ju varit att de här delegationerna som finns och utrikesministern skulle förhandla fram praktiskt ett färdigt fredsavtal. Och så ska det då konfirmeras och sista frågan ska lösas i ett möte mellan Putin och Zelensky. Men jag tror inte det går förrän det skett den här kontakten. Ryssland, USA eller som du nämner, USA och Biden. Och därmed så är klockan slagen. Jag är oerhört stolt. Jag är tacksam för den här lärostunden. Och jag tycker att vi ger Sven Hedman för hans kunskap och hans mod en rungande applåd.